Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Stryktipset, en lördagsklassiker sedan 1934. God morgon och hjärtligt välkomna till ett nytt avsnitt av Fotbollsmorgon. Det är Fotbollsmorgons 119:e morgon och idag så kan vi börja med att berätta om en glad nyhet. Fotbollsmorgon har inlett ett samarbete med Bauer Media och plattformen Podplay. Så att vi hoppas att fler kommer uppmärksamma vårt program via deras plattform Podplay som nu inleder en satsning på flera poddar om fotboll där bland annat Fotbollsmorgon och Big Six då kommer ingå. Appen Podplay finns att ladda ner där appar finns. Fotbollsmorgon kommer precis som tidigare också läggas ut på övriga plattformar också, så att det kommer gå att lyssna på lite överallt. Så där ser det ut och så där ser bilden ut med oss alla som är delaktiga i det här programmet. Idag, den 119 morgonen, så sitter jag här tillsammans med Josefin Kalle och Niklas Niemi. Mm, välkomna hit båda två. Tack. Tack så mycket. Jossan, hur är läget med dig? Har det hänt något nytt sen vi sågs för en vecka sedan? Nej, eller det fortsätter ju eka rött i hjärtat, Arsenal. Alltså jag är ju helt, vilken jävla match och så här. Så att det har ju varit kul på fotbollsfronten. Ja. Annars, nej, jag är ganska trött. Ja, vilken jäkla match det var i... söndags. Ja, nej, men alltså jag skulle kunna ha ett långt utlägg om det. Jag ska kanske ha det sen. Ja, alltså, för det var verkligen fantastiskt. Ja. Såg du matchen mellan Arsenal och Manchester United? Ja, jag missade faktiskt den. Mm. Jag såg på riktig fotboll. Men det är liksom svarta fåren som kommer och bara presterar och briljerar. Och liksom det är så mycket, jag har så mycket att säga om det. Det är så jävla fint att se. Ja. För det har varit så ojämnt och nu är det, liksom, det är så bra och alla gör det de ska. Och när nyckelspelarna, blonda, vad heter han? Chicheng, vad heter han? Han var så bra, han är överallt. Han liksom bara plöjer den här nya Eddie som kommer in och verkligen gör framsteg på framsteg. Och Sakas mål, alltså jag älskar ju sådana här snygga, raka mål. Det värsta jag vet är när människor typ tar bollen så ska de liksom söla fram och försöka gå förbi massa. Alltså skjut bara. För det händer ju så mycket på vägen annars. Så Sakas mål var bland det snyggaste jag har sett. Det är enda jag gillar med Arsenal. Det är att man gillar alla. Alltså man gillar verkligen... enda du gillar med Arsenal? Vad fan, tagga ner. Nej, förlåt. Jag menar med engelsk fotboll. Är typ Arsenals lag. Det är det jag vill säga. För att jag tycker att det finns så många sympatiska spelare i laget. Ja, visst. Det gör jag verkligen. Så känner man. Det måste jag säga. Nej, det är vackert. Och Arteta, man kollar på massa klipp och skäller ut laget i klubbrummet. Och sen är han så fin ändå när han blir så glad. Han är väldigt, väldigt engagerad på sidan. Han bottnar ju inte sin engagemang riktigt. Men han är ju härlig. Ja, så det var bara en liten... Jag behöver få ur med det. För att han är inte Cholo Simeone, han vill vara det. Men det är han inte. Ja, han det känns lite som att här, jag måste visa att jag bryr mig. Ja. Fast alla vet att du ska vara en tänkare. Ja, exakt. Ja, men det är det man vill. Okay, det är så. Han ska ju vara liksom... Det, ja, efter Wenger... det finns en tradition att efter... ja, vad heter det? Med att liksom... Ja. Bygga vidare på. Ja. Att vara liksom... Men Gersh efter med det så ska han liksom ta över och... Men jag tycker han kommer undan med att skrika. Jag tycker det. Han är gullig liksom och så snäll. Men man ska inte vara gullig. Han är ju det typ egentligen. Eller nu känner inte jag honom. Men det känns så. Då, jag vet. Ja, man känns som en arg liten liksom nallebjörn. Exakt så. Väldigt gullig egentligen. Så att han kommer typ undan. Ja. Men du kanske inte har sett målen alls då. Men Sakas mål som Josefin pratade om. Det var ju ganska långt utifrån. Skjuter ganska hårt ner i hörnet. Väldigt snyggt mål. Jättesnyggt tycker jag. Lite märkligt så här i efterhand. För jag tycker det var ju vissa som var på att det var lite så här målvaktstavla. För att det var så pass långt utifrån att det sker. Borde kunna förutspå eller stått annorlunda. Ja, eller hunnit på något sätt förutspå eller se. För att det var ett väldigt snyggt mål. Alltså, för jag har pratat mål tidigare. Ja. Och många mål kanske är... Man gillar någon snygg nick eller liksom lite det här speciella. Mm. Men jag älskar när man bara skjuter. En hård vrist rak. Verkligen, bara kör. Liksom. Mm. Ja, men det är ju vackert. Ja, det var verkligen. Han bara tog bollen. Och man vet ju när man står och skriker på läktaren. Skär, skjut! Det är så härligt när någon gör det. För den sitter ju ibland. Nej, men det där är... Vet du det, de där målen är faktiskt finast. Jag håller faktiskt med om det. Mm, det är så vackra så. Nej, och de var ju också snyggt helt... Snyggt mål igår, ska jag säga. Ja. Jag såg av en anledning, bara så stod den på. Carabao Cup. Ja. Nej, men Nottingham ju. Mot, ja, Nottingham mot Manchester United. Då. Så kommer ju Langa in i slutet. Och gjorde en jävla vacker assist. Chippar fram bollen liksom bakåt i plan. Mm. Tyvärr inte sett själv faktiskt. Till Bruno. Ah, okay, som dundrar hård brist också. Ner i hörnet bara. Men det var verkligen så gott. Langa behövde det. Ja, kul för att det var just Langa som gjorde det då. Han kom in på 6-89 hände det. Så att det är ju... Okej. Okay. Ja. Det enda målet jag sett från matchen är Rashfords första.
Och eller, Rashfords mål, han gjorde det första målet i matchen taget, så ja. Det var fan också snyggt. Han tog bollen på typ halva plan och drev igenom och alltså, uppmålade många snygga mål och United vidare då. De matcherna spelar de är nästan helt ordinarie lag. I Carabao. Ja. Ändå trodde jag inte. Nej. Åt Nottingham. De egentligen så var det bara Lindelöf tror jag och Eriksen kanske som fick gå in. Ja. Men de körde Casemiro, det var liksom Rashford, det var Lisandro, det var liksom Och Eriksen är väl så här, också startspelare tror jag, så att det är väl egentligen Vigge typ som är den. Lindelöf går fan. Var jag fick spela nu då. Ja, okay. Det var väl det då. Men han var jag såg ju bara lite på det. Mm. Han har inte fått spela så mycket under nya tränaren. Ja, det är väl femte val egentligen. Ja, det är ganska långt. Men tror ni att han är en sån som liksom kommer få, det kommer blomma ut igen? Eller är han är satt, eller vad säger man? Han är, jag tror att han borta nu? Alltså, bara en ren känsla tycker jag att han känns lite för bekväm. Alltså han, jag tror han mår för väldigt bra med att kanske inte spela så jävla mycket. Leva lush life liksom. Ja, men liksom, han kommer aldrig tjäna mer pengar än jag nu. Han tjänar väl 2 miljoner i veckan. Satan, är det så mycket pengar då? Jag vet faktiskt inte, men det är ju inte kåna med. Ja, men typ. Alltså, jag tror han tjänar liksom, i alla fall över en halv, det är det. Okay. Men han, och det skulle han gå till, se att han går till. Han var uppe i Atletico Madrid och har snackat om Roma och det var lite... Precis. Så här, han kommer aldrig tjäna de pengarna igen, var han än går. Så att han liksom, tror han sitter ut kontraktet. Ja. Mm. Nej, alltså, jag har lite den känslan också. Jag tror att han tycker att det är ganska skönt att slippa liksom, den pressen. Och det är bara min känsla. Spela Carabao en tisdag. Ja, exakt. Ingen fel med det och får, som du säger, lyfter med enorma lönerna. Jag tror alltså, han är inte slut så. Utan det är mer bara att just nu får han inte spela så mycket. Men om han hittar en ny klubb kanske han får nytt förtroende. Så kan han nog blomstra lite igen. Men Niklas, senast du var här, jag vet inte exakt. Det var innan jul. Ja, eller hur? Och sista avsnittet då innan uppehållet. Ja, just det, okej. Men jag är bara lite nyfiken på finalen av Alla mot alla. Ja, det var faktiskt 9 december. Ja, precis. Då var du visserligen föräldraledig, men hoppade in. Jag hoppade in och jobbade den dagen. Och jobbade den dagen. Jävla pådrag. Ja, det var ändå mycket folk. Det var kul. Det var 10 000 i när... i Globen liksom. Och det var ju mäktigt och det blev ju så bra som det kunde bli med liksom en dramaturgi i finalen också. Där Olof Lund fick vända och vinna. Och han var oerhört lycklig på efterfesten, ska jag meddela. Ja, det var så? Ja. Det var inte Johar som förlorade. Nej, okej. Okay. Alltså, han liksom bara tog på... Han blev förd ner i katakomberna under Globen, hämtade sin jacka och sen så kom alla hela liksom, gänget in under katakomberna efter. Och han bara liksom var som en tränare som fått sparken typ. Så han bara på med jackan och bara går på förbi över huvudet så här och bara bort ut i taxi hem. Och jäklar, hem till och med. Ja, han var jävla förbannad. Men när det lagt sig bordet, jag var jättestolt. Ja, det är viktigt för folk. Men jag verkligen märker det. Men Johan har ju ändå vunnit På spåret väl. Och så här, folk vet att han är sjuk. Men jag gillar fan den mentaliteten. Alltså, jag skulle nog gjort samma sak. Men jag tycker det är viktigt för vårt program lite. Att man liksom får folk att bry sig. Ja. Alltså, då känns det ju kul. Ja. Verkligen. Så det var... Ja. Nej, men det är samma när vi har kört Quizalet här på Dobb-TV så har vissa verkligen stormat iväg. Ja. Och då har man känt så här, har vi gjort några domarmisstag här eller har man börjat tänka över programmet, men sen folk vill vinna och det är viktigt för folk. Då har man gjort ett rättvist tror jag och bra quiz om att få folk att bry sig. Ja. Nej, men det var en helt osannolik final. Sen var ju tyvärr, Olof var ju väldigt snabb på sociala medier och trycka ut att han, det var väl sekunden som det hade sänds, så klev han ut och visade upp att han hade, och jag hann inte riktigt se det live. Och jag hade gärna sett, med tanke på den dramaturgin som sen... Han har följt det slaviskt och verkligen insatt, det är ju det där värsta som finns. Alltså om man inte får se det själv. Ja. Sen förstår jag ju, Olof, det är klart att när det är ute så är det väl ute. Då vill man ju visa upp det och fira. Men... I en drömvärld så hade man kunnat vilja köra live. Ja, just hela grejen. Men det går inte med frågesport, tv-spelning. Det blir för mycket, det går inte. Det hade varit ett problem. Ja, då smyr om hela konceptet till ett live-program och det blir något annat. Man vill att finalen ska vara ändå, ska andas det som faktiskt är tagit en dit. Man kan ju liksom inte byta regler i finalen. Precis. Det var alltså, för alla som inte har sett det här, det var Johar Bendjelloul och Annika Lantz mot Olof Lund och Ebba Kleberg från Syd. Ja, exakt. I final. Och ja, det var en jävla dramatik. Ja. Men Olof var stark i sista under pressure-momentet. Ja, det var han ju verkligen. Frågor om Globen?
Var det om Globen? Jag har fan, jag tror det. Avicii Arena, hallå. Ja, det är väldigt viktigt för dem att det heter ja, det. Ja, det heter det. Men det känns nästan så här, som ett statement att inte säga Avicii. Eller, man vill ju hylla Avicii såklart också, ja. Men Globen är ju också Globen. Ja, Globen heter det heter ju Avicii av en god anledning. Ja, det, är inte, det är inte till två liksom. Nej, det är inte ett sponsornamn för det. Så att, nej. Ja, men roligt. Vi har ett fullmatat program idag som vanligt här i Fotbollsmorgon. Vi ska strax ringa upp Marcus Bring som jobbar som fotbollsanalytiker på bland annat Fotboll Stockholm. Han har ju kartlagt många av de allsvenska spelarna och nu även de nyförvärven i Stockholmsklubbarna. Och då snackar vi Victor Fischer till AIK. Inte helt bekräftat med AIKs håll än, men det verkar ju vara i stort sett klart. Och sen så har vi Niklas Bajens nyförvärv som är klart presenterades igår av Hanby August Mikkelsen från Tromsö. Det känns ju spännande. Vi går på Norgespåret fortfarande. Det är kul. Aha. Vi har gjort det tidigare. Och unga norrmän. Alltså Sander Svensson, minns ni honom? Just det. Som kom just in det. Där och gjorde en Sander bra Svens. Höst. Ja, precis. Upp och ner, va? Ja, hösten var grym. Ah, okay, ja. Mm. Ja, men gjorde han. Han gjorde ju liksom, om det var 6 eller 7 mål på 9 matcher. Ah, okay. Ja, det får man säga bra. Och sen så fick han inte spela och sen så var han borta. Men Norgespåret har ju faktiskt, alltså, det är ju en Bayern-övning. Ah. Att då ha norrmän i truppen. Det är ju allt från ja, Trym Bergman till Karl-Oskar Fjörtoft. Just det. Och det har varit... Berisha senast, väl? Ja, men ja. Jag tänkte liksom... Ja, långt bak de bra spelarna. Ja, okej. Ja, men... Furuset Olsen, många av dem. Just det. Ja, ja, absolut. Ja, alltså absolut. Det finns ju en tradition av norska spelare. Ja, just det. Det går långt tillbaka. Ja, så att det ska funka. Mm. Och Jan Gunnar... DJ Solli. Jan Gunnar Solli. Just det. I Superettan. Ja. Han var ju DJ på tiden. Högerback. det var ju en av de sämre normen. Men sen så både alla har inte varit bra. Tjätra i Kalmar nu. Ja. Ja, det var ju fina år i Superettan där med dem. Ja, jävlar, ni har haft många. Så många det känns hoppfullt. Och vad man har sett av, jag har inte så mycket koll på honom ju, som man inte har. Man kan inte hävda att han ser så mycket norsk fotboll. Men man har ju sett nu alla highlights, givetvis. Mm. Och han verkar ju vara en spektakulär spelare med ett jävla tillslag. Ja, och, spännande. Ja, han är 1,67 tror jag, så att han är ganska liten. Väldigt kort. Mm. Men ja, det blir spännande att se honom. Ja, det var, vi pratade lite om det går i 08 fotboll här på Dobb TV om att Bayern kanske saknar någon när Brisha lämnar också. Mm. Så det är liksom anfallsspets. Ja, men det kommer ju nu med han från vet han. Från Rosenborg han, vet han, Ole. Ja, ah, okej. Okay. Någonting. Ja, ah, okej. Okay, ja. Det hade ryktats in om Ole Säter som heter. Okay, ja. En lång, stor, lite äldre anfallare. Mm. Som är ganska skadebenägen tyvärr, men en till norrman. Och så har ni ju en ung spelare i Dennis Gyll som spännande. Verkar vara väldigt vass också. Där har vi en striker också, så det honom kanske ni kan... Så kanske Erabi kan komma igång en gång. Det vore kul. Mm. Ja, okej, okay. Det finns lite att ta av, men vi får se vad Bayern gör nu kommande tid i transferfönstret. Men 07.50 så ska vi också ringa upp Per-Mathias Högmo. Han har förlängt sitt kontrakt med Häcken, så han blir kvar hos de nuvarande allsvenska mästarna. Då. Vet du vad de har för gemensam nämnare? Per-Mathias Högmo och August Mikkelsen. Någonting Norge känns som, men... Jo, fan. har vi har båda... Nej, jag vet inte. Nej, de är från Tromsö. Bara. Ja, fan, jag skulle sagt det. Jag hade tänkt det. Vi har samma dialekt när vi snackar. Jävlar, det var bra. Det lät verkligen precis som Per Mathias. Den bästa norska dialekten måste ju vara från Bergen. Tycker du? Helt jävla otroligt. Man hör ingenting, men det är liksom så vackert. Eller man hör ju, man fattar. Jag pratar ju lite norska, det kanske ni vet. Ja, men just det. Ja, du förklarar saker och ting. och även norska dialekter, så jag kan dem. Så jag kan, liksom, jag kan prata dem. Ja, men okej. Okay. Får vi be om en Bergen-dialekt? Bergen, så snackar du så här. För det är ju så mycket du har. Är du alltså visst? Egen sån här dialekten du snackar. För det är det ju kan från Västlånda. Och så har du, här, du säger inte jag, du säger ägg. Och så icke och icke. Så jag har det här. Vad säger Otroligt. Det är lite mysigt. Väldigt, väldigt, väldigt bra. Men vad sa du någonting? Jag sa bara att det var olika skillnader de säger med icke och så här. De säger icke. Ja, just det. Om icke. Ja, just det. De säger ägg istället för jaj. Ah, det var där jag tänkte att du började prata om ägg. Mm. Men jag tänkte, undrar hur äggen kom in i bilden. Men du hade pratat om dig själv. Jag gillar ju Brann, fotbollslaget. Så finns en fin ramsa där de sjunger. Eller att de säger att heja Brann, heja Brann. Blå är tjockare än vann, heja Brann. Mm. Blod är tjockare än vatten. Ja. Enda egentligen laget i det jävla landet de har lite riktig following. Ah, okay. I Brann. Ah. Brannstadion. De är ju extremt patriotiska.
på västlandet, eller i Bergen. De är ju helt egna, de har typ en egen nationalsång, de är liksom så här. Ja. Men otroligt imponerande faktiskt med dialekten. Det enda, det, jag kan lite om Norge och sen så just Bergendialekten, det är ju skam som den här, det är en av tjejerna där som pratar Bergendial, och då man insåg att okej, det är så här de pratar i Bergen. Och det lät precis som det som du sa nu. Men det mest obegripliga, det är han, alltså Brisha kommer ju från, han är ju från Stavanger, och det är ju liksom egentligen på, också västlandet fast liksom längre ner. Mm-hmm. Och den är ju otroligt ful alltså. Ja. Kan vi få höra den? Ja, vi kan vänta. Jag vill höra allt nu. Bara. Jo, men i Brisha, han pratar så här. Ah, det låter ju som skånska. Jag har faktiskt Atlas skrivit på för Molde nu. Ekvar Hammarby, bara som någon månad. Vilka duktig du är ändå. Det klingar ju riktigt. Det är ju så han låter. Det är precis det. Den är väldigt ful. Igen. Ja, det var, ja, jag måste... Precis. Bergen var ju inte heller... Den är mer speciell. Jag har svårt att placera om jag gillar den eller inte. Ja. Men det är där de hör ka också. Alltså när, ja, säger de inte... säger ka, alltså, istället för va. Just det, ka. Ja. Ka heter det för något? Ka heter det, ja. Det är förvirrande. Det gjorde det faktiskt i Nord-Norge också. Det säger ka heter det för något. Jag har inte pratat norska hela programmet. Jag snackar nord-norsk med Per-Mathias Högmo. Ja, gör det. Hallå där. Jag lurar honom att jag är från Bodö. Det är inte det bra. Jag gillar det. Nej, jag vågar inte. Slipa lite på det. Jag vågar inte hålla på med honom. Han känns farlig. Han är jättesnäll. Han har varit med i programmet tidigare. Jo, men han har pondus. Han kan inte säga det. Han kommer att dra ner ryktet på fotbollsmorgon. Så kommer han aldrig mer svara. Okej, men du kan väl först prata svenska då, och sen ställa någon fråga. Han kan ställa en fråga på norska för att säga att så här, men, ja. Vi får ta det där det kommer. Per-Mathias är med oss 07:50 i alla fall. Nu ska vi prata med Marcus Bring. Marcus jobbar som sagt som fotbollsanalytiker för bland annat Fotboll Stockholm då. Marcus, hur är läget med dig? Bra är det. Imponerad av uppvisningen i norska språket nu. Tack. Eller hur? Otroligt faktiskt. Ja. Nej, bra. Du får kolla sen när vi ringer Per-Mathias. Vet du vad spider heter på norska? Nej, men det måste jag ta reda på. Känns ju för sig ganska internationellt. Men, ja, men spindel alltså. Edderkopp. Ja, edderkopp. Edderkopp? Fan vad rörigt. Mm. Är det banan som är Guleböj? Nej, det är inget fejk. Är det fejk? Ja, det är banan. Oh, nej. Det är lite tråkigt att det är det. Ja. Men att jag vet det nu när jag är 27 år. Förlåt, Marcus. Ja, Marcus. Jag tänkte att vi skulle prata. Vi kan börja med Hammarbys nyförvärv August Mikkelsen då, som kommer från Tromsö som vi har pratat om. 22 år gammal, 5-årskontrakt, kostade 22-23 miljoner kronor någonstans där enligt norska TV2. Med sign-on ska sägas. Med sign-on, ja. Vad var din spontana reaktion när Bayern knöt till sig August Mikkelsen? Först och främst att det är, men det är intressant. Det är inte ofta svenska klubbar spenderar så här mycket pengar på den här typen av spelare på så överhuvudtaget, och sen det här femårskontraktet, så man gillar ju ändå den satsningen de gör, och jag tror att det är helt rätt, för att han har varit absolut en av de bästa unga spelarna i elitserien det senaste året. Han är ju bara 22 år gammal och är otroligt spännande spelartyp som jag tror att Bayern kommer ha nytta av. Vad upplever du att Bayern, liksom, hur ser du på deras truppbygge? Tycker du att de behöver ha in någonting, eller är de hyfsat klara? Nej, men lite den här kanske djupledsgående yttern eller anfallaren. Berisha var ju den, men nu tappar de honom. Det börjar ju bli väldigt många av de här spelarna som vill operera mellan linjerna. Och Mikkelsen är ju precis en sån. Sen har de Besara som gillar det, Said gillar det. Så kanske att de behöver någon lite mer djupledsgående ytter eller central forward. Men jag tror inte att de är klara än heller, så att det kan mycket väl komma. Och han säter som det riktigt som inte djupligt skåne direkt, men det är en jävla tank. Han är 1,93 typ. Det ville Wout Weghorst för ja, typ så. Du var inne på det. Ja, men du är ju vass på att ta fram lite data på spelare för att visa upp ungefär vad de har att komma med. Och vi kan väl ta upp en spider, eller vad var det vi sa att det hette? Edderkopp. En edderkopp. Tar vi upp och tittar på just angående August Mikkelsen då. Så får du förklara, Marcus, vad det är vi får ta del av här.
Exakt, så det blåa är då genomsnittet i norska ligan från förra året och sen så har vi Mikkelsens siffror i rött och om man är längst ut i kanten på någon kategori så är man ju topp 5% i ligan på den positionen, så offensiv mittfältare i Mikkelsens fall. Och där ser man ju att han sticker ut i lyckade dribblingar har han ganska stor andel i, men också att han vinner väldigt mycket frisparkar med otroligt svårfångar och svår att ta bollen från. Och sen så älskar att skjuta av någon, han tar många långskott och det är ju så här. Talar man från en dataanalytisk perspektiv så är inte det alltid optimalt. Det är ganska sällan de går in, men han gillar att dra den från långt håll, vilket ju kan resultera i en del snygga mål. Frisparksskytt också har jag förstått. Precis. Ja. Så han har ju en bästa redan. Ja, precis. Vi ser att han sticker ut där på shots väldigt högt, men expected goal per skott, där är det lågt. Ja, och det är just för att han skjuter från 30 meter... här och där liksom, så att det drar ner det snittet lite grann. Men det är en rolig spelare att kolla på. Mm. Fouls won, alltså han får mycket frisparkar med sig. Som man ska tolka den där nere till vänster? Det är precis så. Och det är ofta när han vänder upp i mellan ytorna. För han jobbar ju väldigt mycket centralt. Och när han vänder upp då går det snabbt. Alltså, så flyttar han bollen i sidled. Och är man 1,67 har man rätt låg tyngdpunkt och så hans fina teknik. Så nej, han är fin. Mm. Kan man tolka det som att han filmar en del också? Nej. Fan, Messi får ju också mycket frisparkare. Ja, jo. Marcus, är det Neymar som ligger typ högst upp i den där statistiken internationellt? Eller? Känns som att han får en del frisparkar med sig. Nej, det är nog inte en dum gissning. Nej. Ja, men spännande och högt upp på lyckade dribblingar också och passningsspel. Så att det är väl, det ser ut som en spännande spelare. Vad skulle du peka på här kanske att han saknar primärt just nu då? Om det är någonting han verkligen behöver utveckla. Ja, men det kan ju vara lite bättre output. Att höja XG:n, höja förväntade assist. 7+4 är bra när man spelar i Tromsö. Det var ju ändå ett, inte topplag i Norge. Men jag tror att han, det hade han nog behövt vässa lite på. Men det tror jag också att han kommer göra i ett bättre lag. Och Hammarby är ett topplag i Allsvenskan med ännu mer boll på offensiv tredjedel än Tromsö. Så att det borde komma lite på köpet också. Men det skulle väl vara det. Mm. Året innan när de var nykomlingar i elitserien så gjorde han ju 9 mål tror jag va, till och med. Så att han, ja, något sånt. Precis, han gjorde fler mål säsongen innan. Då de slutade längre ner i tabellen också. Så i en Tromsö-kontext har han ju alltid varit bland de bättre i laget på det också. Mm. Vi tar nästa spelare då, det är Victor Fischer som ryktas vara nästan helt klar för AIK då. Och berätta om den här spelaren, Marcus. Alltså man får ju ge Manne Lindberg att han vill hela ta spelare från en högre hylla och han ringer ju varenda en, säger han. Så det här är ju faktiskt en spelare från en högre hylla och det är ganska imponerande att de har lyckats landa honom. Och kollar man på hans CV så det är en spelare som ska ju vara för bra för allsvenskan och jag tycker även hans senaste prestationer indikerar på att han troligtvis är det om man får vara frisk. Sen har ju han en skadehistorik som är lite oroande, men jag tror att för han var frisk då är det absolut... Ja, men sannolikt en av allsvenskans bästa spelare. Ja, men hur har det sett ut med just skadorna sista året? Har han spelat mycket i Royal Antwerpen? Han gjorde det första halvan när han kom, så förra säsongen under, vad blev det, 2021. Sen var han borta i typ ett halvår tror jag. Jag tror han opererade bristen. Och sen kom han tillbaka till den här säsongen och har typ inte spelat någonting alls. På grund av att han har varit petad, men... Han har en lång skada från varor sista året. Så, ja, och de kommer lite titt som tätt de här skadorna. En del muskelskador har dragits med också. Mm. Ja, precis. Spelat för Ajax, Middlesbrough, Köpenhamn. Spelat 21 landskamper för Danmark. Så att det är ändå ett starkt CV för att en allsvensk klubb ska värva honom. Ja, gud ja. Kollar man bara tillbaka till när FC Köpenhamn vann ligan 2019. Då var han där och då var han, går att argumentera för att han var bland de bästa spelarna i Superligan. Och både det och Belgien är ju en betydligt bättre liga än allsvenskan. Så tar man hans toppnivå kommer absolut vara bland de högsta i allsvenskan. Och det enda som liksom är emot honom för mig är det skadorna. Jag tror att är han frisk och får sin roll i AIK och tror han kommer vara bland de bästa i serien. Som sagt. Mm. Om vi kollar på hans... Edderkopp. Edder. Med det. Ja, just det. Edderkopp. Så ser den ut så här. Det är alltså hans spider. Vad säger vi här, Marcus?
Exakt, så det här är från senaste säsongen när han ändå har lite underlag. Den här säsongen har han knappt spelat, men från säsongen innan det. Och det är väl att han är ett större målhot än vad han är ett kreativt hot. Gillar att attackera boxen, gillar att komma till avslut. Och han är ju varit lite vänsterytter, lite offensiv mittfältare, men gillar att komma in mellan linjerna, lite likt Mikkelsen på det sättet. Så många ser han kanske som ytter, och det kan han ju utgå ifrån, men gillar verkligen att röra sig centralt. Men ett målhot för ett kreativt hot i Belgien i alla fall. Mm. Och vad säger du om AIKs truppbygge överlag? Att det börjar ta sig på ett sätt som kanske är... Nu, i och för sig, det är väl ganska många... De börjar ju sälja lite spelare nu, för de har haft sån enormt stor trupp. Men jag tycker ändå att det är... Det börjar se fint ut, alltså. Och de här nyförvärven, jag tycker Rui Modesto har ju sett... Och är spännande redan i Finland. Men jag tror han som wingback i Brännans 3-5-2, eller hur det nu blir. Det tror jag kan bli... Det är riktigt bra. Det är flera stycken man kan säga det om. Så jag tycker ändå att det börjar ta sig på ett sätt som jag kanske inte såg framför mig så här snabbt. Mm. Ja, spännande. Vi får se hur det blir när Mikkelsen och Fischer ansluter till Allsvenskan. Fischer är som sagt inte helt klar än, men lite disco ska han ansluta till AIKs träningsläger i Algarve. Stort tack, Marcus. Tack. Ha det fint. Ciao. Ja, Jossan, var även Abubakar Keita, en defensiv mittfältare som också kan spela mittback, ryktas vara på väg in till AIK. Alltså det hoppas jag också på. Väldigt mycket. Och sen den här Fischer, alltså jag vill ju ha in en liksom bra mitt som kan vara den här nyckelspelaren, men också älskar att gå på. Mm. Och det sades ju nu också att han är en sån. Men jag läste på om honom, och just man blir ju rädd med det här med skador. Mm. För det kan ju verkligen... förstör. Alltså det är ovisst och jätteläskigt bara. Mm. Så man hoppas ju att såklart att han kan spela. Ja, det känns ju lite som när han islänningen kom till AIK. Kolben Sigtorsson. Ja, men alltså det är samma så här, en högre hylla, skadebenägen. Mm. Det var ju Kolben liksom kanske lite äldre, va? Men också kanske, ja, han kanske hade andra problem också. Mm. Men det är bara så här känslan av att det där är jävligt risky ju. Mm, att, absolut. Ja, det är det. De får ju ta tag, de får ju liksom möjligheten att värva honom på grund av skadorna. Det ska man ju komma ihåg. Hade han inte varit skadad så hade han inte spelat i Royal Antwerpen till exempel. Mm. Och då hade han liksom inte varit aktuell för AIK. Mm. Så att det är ju någonting som är... Jag har varit rädd om jag varit AIK. Men det är det man blir, för som du säger. Alltså när det är en toppspelare med det här CV:et och man vet att det här är verkligen han har framgång liksom, i pannan. Och kommer då till AIK, man är så här, vad är det som sker? Liksom? Så känns det som att det är något som så här, ligger och liksom, lurar. Men visst, blir det bra så blir det ju jävligt bra förhoppningsvis. Jag kanske har liksom, kanske en bra timing, och sen så har han 1,5 år som är skitbra. Så det är jättebra för AIK. Så att det är en chansning. Det siktar vi på. Heja Gnaget. Ser här även att Marcus Antonsson nu lämnat Värnamo och blir presenterad för klubb i Saudiarabien. Mm. Så att, ja. Vad heter de? Al-Ahli? Al-Ahli. Ja, det står det bakom, tror jag, va? Al-Adala Club, ja. Al-Adala Club. Ja, kan tänka sig att han får lite mer pengar än i Värnamo. Tror du? Det är bara en chans. Det är ett jävla högt hopp där. Jag gillade tröjan lite. Ja. Lite? Ja, men lite. Det är sällan jag gillar tröjor från... De är inte, ofta väldigt fula i Saudiarabien och i hela Mellanöstern faktiskt. Men de är fina. Ja, den där är precis detaljerna på tröjärmen. Ja. Ändå passar. Men det är en fin, härlig, varm röd färg också. Måste man ju säga. Ja, jag gillar det. Ja. Marcus har... Man får spela fina färger i alla fall. Ja, det är ju klart att det är problematiskt att gå till Saudi. Det ska man komma ihåg. Ja. Men ja, han är inte först. Han är inte först. Och inte sist. Med det. Absolut inte sist heller, nej. 100%. Ja, men det har ju hänt mycket i både AIK och Bayern. Joe Mendes, enligt Linn Nordström då på Sportbladet, så ska han vara klar för att lämna för Braga. Men det blev Braga där. Ja, det är det som det snackas om. Det sägs att det handlar om omkring 25 miljoner kronor för högerbacken. Och att han ska åka till Portugal nästa vecka för en läkarundersökning. Och sen har vi David Concha i Bayern som ska lägga av och sluta spela fotboll. Lite oväntat, men det verkar som att... Det verkar vara personliga skäl. Ja, precis. Jag tänkte precis fråga, är det någon motivering? Eller har man vet något? Det inte mår så bra. Ja. Jag vet inte vad det är. Nej. Nej.
Men jag hoppas Joe Mendes där, han är, jag hoppas att vi gör en liknande som vi gjorde med som Bayern gjorde med Hjalmar Ekdal. Sitter på en bra klausul där. Han var ju Bayern i HTF. Just det, just det. Det gör vi inte, tror jag inte. Han var inte en A-lagsspelare riktigt. Nej, precis. Han var ju med någon gång på, ja, det var en match. På bänken eller sånt där. Ja. Nej, det har vi inte säkert. Nej. Men ja, ni fick ju faktiskt lite pengar för Hjalmar. Mm. Ja. Men så är det i både AIK och i Hammarby. Det har även hänt lite grejer i England. Vi pratade lite om tidigare, var match igår. Men Danjuma har nu värvats av Tottenham. Och var ju på väg till Everton. Och var i stort sett klar för Everton. Och sen sparkade Everton Frank Lampard. Och så vändes allting, så nu är jag klar för Tottenham. Ska han skratta sig lycklig? Ja, precis. Det var nog skönt för honom. Ja. Sen i Tottenham kanske inte den klubb som går bäst just nu, men bättre än Everton. Det är många som säger. Ja, precis. Och 8.30, då ska vi ringa upp Joe Thomas på Liverpool Echo och prata med honom lite om vad som händer i Everton egentligen. Så då blir det inte norska, då blir det engelska vi ska försöka. Fritt fall är det egentligen. Sämst skötta klubben i hela England. Everton? Ja. Ja, men det är väl lite den känslan man har fått. Det är inte mycket som står rätt till där. Så Joe Thomas får berätta för oss exakt hur det ligger till då. Ja, nu tänkte jag så här. Att förra torsdagen, Jossan. Ja. Efter att vi hade snackat med Filip Rogic, då kom vi in lite på så här drömkarriären om man hade själv varit fotbollsspelare. Ja, precis. Vilket land man helst hade spelat eftersom Filip Rogic då gick till Thailand. Mm. Och då kom vi fram till att du gärna hade velat vara maskott för Arsenal. Så himla gärna. Ganosaurus, vad heter den? Det är en härlig söt dinosaurie. Ja, exakt. Oh. Och då började vi smida lite planer hur vi skulle försöka få det att bli det. Så du hade haft en person på insidan av Arsenal. Och då började vi spinna vidare lite på det här. Så vi ska kolla på lite gamla maskottar, hade vi tänkt. Så kul. Min drömproffskarriär, eller vad som landade, det är perfekt att vara en designated player i typ New York City FC. Alltså ingen på stan vet vem du är. Nej. Tjänar skitmycket pengar. Eller skitmycket. Du känner bra med pengar. Men lite anonym. Ja, anonym. Ja. Bo i New York. Halv så här, skön liga. Lite lindrigare tillvaro. Ja. Lite nöjd bara. Ja. Och bara gå runt. Och ha det trevligt och ingen känner igen en. Ja. Perfekt. Det hade varit helt underbart. Ja. Det är lite där någonstans man vill vara. Ja. Tjäna mycket pengar och bara bo i en jävligt fin stad. Och inte riktigt vara så känd. Kanske ännu hellre LAFC. Ja. Alltså, för där finns det ju de väldigt dedikerade liksom latinamerikaner, mexikaner liksom som är där. Och det kan man... Hellre LAFC än LA Galaxy då? Ja, eller? Herregud. Jag har varit på LA Galaxys arena. Har du det? Ja, okay. Det ligger ju ute i helvetet. Typ Kista, så att säga. Ah, okay. Piss. är LAFC, har deras arena... Jag vet faktiskt inte var den ligger heller. Okay. Det ska kan ligga där. Kan ligga i Kista. Ja. Okej, okay, men det är din... Men var börjar du? Alltså, hur ser karriären ut? Det har jag inte tänkt på riktigt. Nej, okej. Okay. Kanske... Jag skiter i Sverige. Jag är 17 år och sen drar jag till, liksom, till Italien. Ja. Och sen så drar jag till utlåning till gått helvete i Portugal. Landar och jävligt bra. Och sen direkt till New York bara. Eller, svårt att bli designated då. Eller, just det. Ja, nej men Robin ville givetvis till Dortmund och sen till Manchester United av någon anledning. Petter, han ville vara andremålvakt i lite olika trevliga städer. Och så har vi Jossan då som var mer sugen på Gunnersaurus-jobbet. Ja. Och då tar vi och kollar lite på olika maskottar. Och då har vi maskott nummer ett här då. Maskotten Kingsley från det Glasgow-baserade laget Patrick Thistle. De heter Partick, tror jag. Okej, okay. Ja, precis. För Patrick känns verkligen ett namn. Jag vet inte, Partick Thistle. Ja, det stämmer faktiskt. Som. Det var ju intressant. Liksom, ja, hallå? Ja, det var inte så. Vad är det vi ser? Det är en sol i min kilt. Typ. Ja, det är en sol. Ja, just det. Jag tänkte det var en Pokémon först. Exakt. Men det finns ju många detaljer här, för det är också en sol som är ganska arg. Ja, förbannad. Ja, precis. Förbannad. Det är väldigt obehaglig. En liten tomteluva. Det känns som ett ruggigt dåligt hantverk bara kanske. Det känns som att det inte ser ut sådär om man skulle se det i en grafisk. Det där var ju typ en kudde med i sysleden bara för att få godkänt liksom. Så bara, jag gör bara någonting liksom. Fan. Man får inte till liksom, stoppningen helt. Det också. Precis.
Det där är ju inte ett MVG i slutsfejden. Nej. Det där är ju någonstans nosa mellan G och VG. Ja, vi bara får det gjort liksom. Ja. Benvärmare, vad heter det? Ja, just det, ja. Titta, ja. Det är ju hela vägen ner. Ja, benvärmare. Masker. Ja, Partick Thistle ligger då i näst högsta divisionen i skotska championship. Jojo-gäng. Ja, precis. Ja, är det det? Ja. Okej. Okay. Vilken koll du har på skotska seriesystemet? Jag minns det från Jojo-gäng under Henkes dagar. Ah, okej. Okay. Ja. Ja, maskoten så pass älskvärd tydligen att till och med fått ett matchställ inspirerat av maskoten. Där tycker jag att det såg lite coolare ut. Mm. Alltså där såg det liksom lite mer genomt eller så här. Men det måste ju finnas någon historia i stan kort. Bakom den här masken typ. Att, ja. Det liksom är någon, att det är någon väldigt gammal sak. Alltså, annars skulle man inte liksom göra det. Den är ju konstig design. Precis, vi skulle kanske behöva gräva lite ännu mer i vad är det som... Det känns som att man hittar någon gammal relik i någon kyrka med liksom någon mask. Någon så här. Alltså, du vet, det finns någon typ av, tror jag. Men också så här, ja. ju mer man tittar på den så ser den inte arg ut, så är typ hög ut. Ja. Alltså ser plåst ut liksom. Ja, precis, det ena ögat är också väldigt så här, helt frånkopplat från här, det andra. Det är tomt och bara lost liksom. Tröjan känns ju inte Skottland, det känns ju liksom typ alltså Teneriffa. Alltså, verkligen. Den ser inte alls att det är liksom... Det är ju Barsas fjärde ställ liksom. Ja, men exakt. Men gillar som att de har fått till dock shorts att de har gjort kilt mönster av gud, det tänkte jag inte ens på, nej. Det är det ju faktiskt. Det där är ju ett extremt speciellt matchställ och att tröjan är extremt lång också för att få plats med maskoten. Tröjan är väldigt lång. Ja. Ja, men det var rolig start. Ja, speciell maskot på alla sätt och vis, precis. Sen har vi då West Bromwich Albions maskot. Oj, vad fan. Boilerman. Boiler, okej. Okay. Men det ser ut som en tvättmaskin liksom. Ja, men det är alltså boiler, alltså det är en sån här typ värmetrumma. Alltså så här, liksom, var du en torr? Nej men så här sätter på hus, vet du det? Alltså AC typ, alltså en, uh-huh. Ja, de får man förstå vad du menar, ja. Vad fan heter det så där? Luftvärmepump typ. Ah, okay. Kan det vara det? Ja, det står så här att Boilerman då, ja men har ingenting med klubbens historia att göra. Det är ett resultat av att laget behövde göra reklam för ett värmepannaföretag vid namn Ideal Boilers. Mm. Men det är ju en helt bizarr maskot. Det är fruktansvärt. Ja, men också att det kommer från att de skulle marknadsföra något företag. Alltså, är det ett bra företag som de verkligen står... Alltså, är det något de fortföljer eller varför kom de in? Alltså, har den här fortsatt efter samarbetet? Det är ju det som är frågan. Ja, för då är det ju helt... Ja, för där står ju Ideal också på boilern. Så att om det är som fortsatt efter det, då börjar det bli speciellt. Mm. Det känns ju inte som att det där är något när man är liten. Liksom. Alltså, jag kommer ihåg det. Jag var ju knappt träffa Gnagis. Alltså, AIKs maskot var det bästa jag visste. Liksom. Ja. Det där var inget jag hade velat gå fram och krama och liksom det känns mysa som ett med. Avsnitt av The Office. Ja, exakt. Alltså, laget får en hela kopiator i ansiktet. Verkligen. Och så rädd att Boilerman skulle sluka upp en där. Liksom. Det känns som att man skulle kunna gå fram och träna ner den. Jag tror inte man behöver vara inne hos Boilerman. Känns att Boilerman är problematisk. Jag tycker också att Boilerman känns ganska obehaglig. Ja, men det är ett otroligt namn, Boilerman. Okej, okay. Den här gillar jag skarp. Det här är alltså, nu är vi tillbaka 1996. Då Helsingborgs IF hade HIF-jåken som maskot. Oj. Såg ut herregud. Så här då. Men, Och, det ser ut som ett maskeradspel från 1600-talet. Ja, det står så här också. Tanken var att han skulle försöka hjälpa till med stämningen på Olympia, men skrämde främst bort barn på den arenan. Åh, fan, liksom. Ja, okej. Okay. Det där är ju en jätteobehaglig maskot. Nej, alltså, den är fruktansvärd. Det är ju som en skräckfilm ju. Ja, för den där hökmasken, jag vet inte vad det kallas, de är ju jätteobehagliga. Ja, herregud. Ja. Fan vad nostalgisk, sin armen till vänster. Ja, det är jätte... Ja, det där, jag tror att det här är ett klipp. Det här är en stillbild från ett klipp. Och Jokern då hälsar på Roland Nilsson här. Ja, okej. Okay. Mm-hmm. Tror jag att det är. Men nej, det finns ju... Vi har ju ingen maskotradition riktigt i Sverige på samma sätt ju. Nej. Alltså det är ingenting som funkar här. Jo. Vad har ni i Bayern? Vi har ingen. Ni har ingen alls? Nej, men jag är uppvuxen med Gnagis, alltså det har verkligen varit. Finns det där, ja. Men jag har inte sett dem på länge. Men han är nog där, bara att jag är inte där. Jag tror att Gnagis finns där och springer runt i priserna. Och så är det väl järnkaminen för Finns han på riktigt? Eller har jag bara fått fram det? Jag får inte upp en bild i huvudet när jag tänker på en järn. Nu sitter vi bara och gissar. Ja. Vi kanske skulle behöva... Någon geting nere i häcken, va, som springer runt och larvar sig.
Det kanske var. Ja, det tror jag det var. Eller är det Expressen som... Nej, faktiskt inte. Det är ingen så här Aftonbladet takeover som de gör med svenska flaggan. Nej. På landskampen. Nej, precis. Den är ju... Den är sinnessjuk. Ja, det är faktiskt det är helt konstigt att man får göra så. Men ja, nej. Och det kanske är ju... Jokern är en del av att det inte finns den här tydliga kulturen då. För att ha en maskot som skrämmer bort barn från arenorna. Så gick för HF. Precis. Jokern kanske ligger till grund för att det inte gått så bra de sista där. Maskot nummer 4. Här har vi då Sammy the Shrimp. The Shrimp? Oj, ja, det gillar man. Där gillar man, hej! Ja. Man tänker ju på Svampbob. Ja. Ja, verkligen, Patrik Stjärna. Ja, just det, Patrik Stjärna. Men den här var ju fin. Den här gillar man ju. Den här var i alla fall en glad. Ja, exakt. Första, men det var lite maskot-feeling liksom. Men, ja. Så. Precis. Nej, det var ju väldigt fint tycker jag. Och de var i Southend, det lär väl ligga nere på södra kusten och det är säkert en massa räkfisk. Och så. Finns det, gillar de... Ja, det är bra grejer. Jag gillar det. Ska dock säga så här att maskotens smeknamn kommer från klubbens smeknamn The Shrimpers. Och det finns både Twitter och Instagram tydligen. Men Sammy fick en liten makeover 17-18. Så innan Sammy såg ut så här så såg Sammy ut... jag ska se om Kalle får ta upp en bild. Det är tydligen en look som inte var riktigt så glädjande kan man säga. Jaha. Eller som var lite mer obehaglig. Nej. Är det den? Där känns det där sant. Nej, men det var väl glädjande. Nej, det är ja, den där bilden har jag... Det var inte det jag tänkte på. Men den andra är obehagligare egentligen. Ja, absolut. Man den har här... riktigt så spetsigt räkhuvud. Den här har ju liksom en mysig liksom, nallkoefficient i sig. Som ja, en... ja, men absolut. Men det var inte den här jag syftade på. Jag har inte sett bilden. Utan bara, för där står det att han slapp sin förra look. Som inte var lika trivsam. Vi får se om den kommer upp. Men den här var ju också... det här känns som en standardmaskot. Ja, han var ju den gullig. Ja. Ja, exakt. Det kan det nog vara. Att det där förra var lite... Alltså, ja, exakt. Att den där är ju ganska trist. Ja. Så är alltså, det nog. Precis. Det där var första. Precis. Så är det nog. Och sen så ändrade det. Det var nog liksom, det spetsiga huvudet som du syftades på här. Som inte var så... Ja, men räkors ansikte är ju inte generellt så snygga. Nej. Säga. Ja, men oavsett, det var det bästa hittills på båda bilderna. Så, offside nu släpper i deras nästa nya nummer som kommer ut nu. Så har de gjort en maskot-special. Mm-hmm. Okay. Då har Johan Orenius rest till Luton, tror jag det, i England. Och hängt med maskoten. Okay. Han som har varit maskot sedan 2006, tror jag. Mm. Och som gör reportage om honom är i masken. Och sen får det på matcher och så här. Så det känns ju spännande. Ja, precis. Det hade varit kul. Vi försökte faktiskt hitta den som var HIF-jokern en gång i tiden. Mm. Vi gjorde ett litet gräv, men vi kom inte dit. Det är svårt. Men vi får se om vi kanske kan hitta den personen framöver. Men ja, Southend United, Sammy the Shrimp är ändå bäst hittills. Vi tar den sista maskotten, nummer 5. Det är Yeovil Town. Yeovil Town som har The Jolly Green Giant. Mm. Där borde du vilja, Nemi. Det är dina färger. Ja, absolut. Men det är fel håll på den. Just det. Nej, jag gillar inte den där. Nej, fan. Men han ser också ut som att han har fått en stroke till höger i ansiktet. Alltså att det är väldigt sådär... Oh! Ja, men det är ändå lite kul. Precis, det där är någon som egentligen ropar liksom såhär, kom och hjälp mig. Ja, jag vill härifrån. Ja, som, så ut som man ska spy helt enkelt. Filmen Get Out, om ni har sett den. Det känns lite som de som var tillfångatagna där. Ja, bara rinner tårar i The Jolly Green Giants nylle. Men det står också så här, man behöver inte veta så mycket mer om The Jolly Green Giant förutom att han är enorm, grön och skräckenjagande. Mm. Ja, det stämde ju. Alltså Jokern är ju nästan lika läskig som den här. Ja. Han har ju så jävla obehagligt ansikte. Ja, och framförallt så jäkla stor. Och ja, men han är ändå 2,70 med hatten. Lätt. Absolut. Absolut. Där har vi dem i alla fall. Men Sammy the Shrimp kanske får bäst betyg. Sammy the Shrimp gillar vi. I alla fall, båda var bra. Men hörde då, jag lyssnade på Offsides podcast om det och därför jag visste att den skulle göras, den här artikelserien, den artikeln, den läsningen. Då hade liksom Johan, då berättade han, skrivit till alla klubbar i Premier League, Championship och League One. Okay. Och fått ett svar. Och det var från Luton. Aha. Att det är jättemånga som håller om hemligt vilka som är bakom masken. Ah, det är liksom ingen en grej som man går ut med ofta. Ah, okay. Och då är ofta samma person länge.
Som Jossan ska bli det, liksom Gunnar Saurus. Ja. Ja, jag får börja smida på då det. Då måste vi fundera på hur vi ska göra. Så att, för nu har vi ju öppet smidit de här planerna. Fick inte han spark under pandemin? Det var ju någonting sånt, ja. Var det inte spelare som fick in och betala hans lön, typ? Just det, vilket har vi... Ja, men alltså, jag volontärar gärna. Jag tror jag det var typ såhär, han tjänade typ 20 000 kronor om året. Eller fan det var. Ah. Det var skitlite pengar som då, han skulle tjäna under den perioden som covid. I don't know. Men det var någon spelare, ville jag för mig. Om det var typ Aubameyang eller någonting. Kalle, kommer du ihåg någonting? Ja, någon betalade för honom. För han fick sparken, men det var någon som löste så att han inte behövde gå. Han kom tillbaka liksom, efter några matcher. Att, ja, de fick skära ner på allt. Trist att få sparken som maskot. Ja. Det känns väl tungt med lag. Att han är på att vara kvar nu. Att det är samma person. Ja, ja. Precis. Om 3 minuter, 07:50, då ska vi prata med Per-Mathias Högmo som har förlängt sitt kontrakt med Häcken. Jag har ångrat mig med norskan. Jag kommer inte säga någon fråga på norska. Jo. Nej. Någonting kan jag väl. Vi får se. Jag kommer hoppa grodor hos mig istället. Jag ska försöka få min norska. Men han är ju väldigt trevlig. Man kanske är skitstressad och vet, han sitter i någon bil och så. Ja, vi får se. Men senast vi pratade med, då var han väldigt, då kändes han lugn och satt på sitt kontor och det var ingen stress kring det. Får se hur det är nu då när vi ringer upp honom. Men Niklas, hade du själv kunnat tänka dig att kliva in i maskotrollen? Nej. Nej, jag tycker inte om att klä ut mig. Nej, okej. Okay. Och sen får jag, det känns som att det är varmt. Och man har ju hört att det är jävla mörker. Alltså, det mörkaste platsen i jorden är efter festerna, efter när dagen är slut på Disney World. Mm. Alla som har på maskarna där, det är ju riktiga jävla pundare. Alltså. Okay. Men jag tänker mer att förstå att vara på Emirates och gå runt och liksom få känna in och vara där i det här otroligt vackra, mäktiga. Nej, men det är känslan liksom. Ja, men hör ju knappt. Och får liksom titta på så här. Nej, jag är väldigt... Ja. Gud, man får verkligen bilder i huvudet av det här när Disney World stänger. Ja, men det finns, jag tror det finns till och med artiklar om det. Så här, och, är det så? Och kanske en dokumentär nästan. Det är ju, jag tjänar inte så mycket pengar, ganska utstående människor. Ja. Det är liksom, ja, men där kan man i och för sig tänka sig att det kanske är... Och sen de här maskotarna som står typ på, om man snackar i, ja, men typ i Los Angeles på, vad det nu heter, Sunset där. Där de står alla de här olika utklädnaderna, de med någon Marvel-karaktär. Och just det. Där är det också sån extrem hierarki, vad man står och så här. Det blir ju slagsmål ofta mellan liksom, Superman och Spider-Man för att någon har inkräktat på någons gathörn. Känner inte riktigt att jag tänkte säga bring the maskots back, men efter att ha sett de där fula maskotarna vi såg nu och din historia här så vet jag liksom inte. Det känns nästan som att man har en liksom tv-idé här. Ja, precis. Att följa maskotarnas liv. Ja, man vill ju det. Alltså, jag tror att det finns något. Så att, ja, ge det ett halvår så hänger väl... gnagis in och snara någonstans. Men fy fan vad mörkt. Men det måste ju vara en dröm också för kidsen att gå där på, om man besöker Hollywood, och så börjar Superman och Spiderman slåss mot varandra. Ja, och äntligen nice. Få showdown. Liksom, vem är bäst? Ja. Och då känner man, är det redan förbestämt? Nej, den är rör. Nej, jag hoppar maskot till gigget. Ja. Vi lämnar maskotarna där och nu ska vi ta och prata med Häckens tränare Per-Mathias Högmo. Ja, precis. Vi hör oss själva lite här i hörlurarna också, men vi får se om Kalle kan kika på det. Per-Mathias, välkommen till Fotbollsmorgon. Tack för det och god morgon. God morgon. Hur står det till med dig? Det står bra till. Ny morgon, nya möjligheter här på... arenan vår. Ja. Niklas har varit lite orolig här för att han tänker att du har så här, mycket pondus och att du skulle sitta i en bil och vara stressad. Men jag sa att du är en väldigt trevlig herre och du sitter lugnt på kontoret. Och nu, det är samma förutsättningar nu. Så det finns inget att vara rädd för, tänker jag. Man ska ha respekt för norrlänningar, det har jag lärt mig. Nej, du vet norrlänningar. Vi är lugn. Ja. Ja. Men du har förlängt med svenska mästarna BK Häcken. Berätta om ditt beslut att vara kvar i Häcken. Jo, men jag är ju i en väldigt ambitiös klubb med mycket ambitiösa och framöverlutade ledare, tränare och spelare och i det hela tatt en väldigt stark organisation som är inspirerande
och jobba tillsammans med. Vi har hittat ett sätt att jobba på genom att jobba med det vi kallar Häckenstandard, som ska ge oss ända bättre förutsättningar för att spela Häckenfotboll. Så det, för en 63-årig gammal norrman, så är det väldigt motiverande att gå på jobb här varje dag. För samtidigt som att du ger lite, så lär du också mycket. Mm. Vad innebär Häckenstandard lite mer konkret? Jo, det är ju så att innanför alla områdena våra, alltså på planerna, på köket, på hur vi genomför träningar, hur vi utvecklar den enkelte roller, så jobbar vi med begreppet Häckenstandard och vad det betyder i den enkelte rollen och i det enkelte department. Så det betyder exempelvis att våra planer är sloddat, snabba eller vattnat före träning, så att vi kan spela en mest möjlig snabb fotboll, som ett exempel. Är det här någonting som har kommit med Martin Erikssons inträde som sportchef? Martin Eriksson är mycket ambitiös och det är en inspirerande person att jobba samman med. Så vi utvecklar väl tillsammans de olika standarderna här i klubben, men det är ju alles ansvar och göra det. Men Martin är en mycket modern sportchef som är duktig både på att tänka detaljer men också att tänka organisation och förstå hur de olika kompetensområdena hänger samman när man bygger och utvecklar en toppklubb. Mm. Och där, jobbade ni med det här som du kallar för Häckenstandard under hela förra året också då ni vann SM-guldet? Ja, det var så när jag kom till Häcken i 2021, så var landslaget här hade träningsläger här, eller de låg här under mästerskapet. Och då snackade man om att man hade landslagsstandard på gräsplanen. Så frågade jag när de åkte iväg, vad är det slags standard vi nu ska ha på gräsplanen? Och då införde vi begreppet Häckenstandard som vi skulle symbolisera, men då måste vi ta den ända ett knäpp upp, så att vi inte detter ner. Så du förstår billedbruket. Ja. Det låter som att det var ett självklart beslut för dig, men fanns det andra alternativ? Fanns det några andra vägar att gå? Jo, men för mig var det naturligt och jag är väldigt happy med att kunna förlänga, för att nettopp av det skäl att den här klubben är en väldigt gott arbetsplats och du följer att du utvecklar dig själv varje dag. De spelarna och det staffet jag har runt mig daglig, de drivs av en passion för fotboll och för att utveckla människor. Och det gör att vi har skapat ett utvecklingsmiljö hvor varje person går på jobb varje dag för att bli lite bättre. Och vi snackar om en väldigt stark kultur i så måte, hvor man tar ansvar för varandras utveckling. Är det starkare passion i Häcken än tidigare klubbar som du har jobbat i, upplever du? Men som tränare så är ju ett huvudområde, det är ju att ha den, skapa den passion. Samtidigt så är det en del av den klubbkulturen som är i Häcken här. Det är ju nettopp att tänka utveckling, vilket är en av de kärnevärdierna. Och det ser man ju på många områden, inte bara innanför herrelaget, men också innanför hur man tänker och utvecklar kvinnofotbollen, hur man jobbar med att utveckla akademien, hur man jobbar med att utveckla Gothia Cup och andra arrangemang också i utlandet, senast i Mexiko. Alltså det är, hela organisationen drivs ju av den passionen, och i så måte så är den lite unik, vill jag säga, i skandinavisk målestock. Både på tal om passion och Häckenhjärtan, så har ni ju förlorat två stycken med stort Häckenhjärta inför säsongen nu med Jeremejeff och Erik Friberg lägger av. Hur påverkas truppen och just den här känslan och passionen på plats för er? Två starka personligheter som du nämner självklart, och
Erik Friberg är ju kvar i organisationen nu och har ett ansvar med rekrytering samman med Hampus. Så det är vi ju väldigt happy med, att vi kan utnyttja hans erfaring och kompetens nu in-house och därmed en del av miljöet. När det gäller Alex så jag vill först och främst säga att vi var väldigt happy med att han blev kvar i fjol när han hade många möjligheter. Men var med och bidrog helt ut. Och då tänker jag att det var väldigt riktigt att han nu kan söka nya utfordringar i den ålder han var. Så tänker jag att vi har en Benny Traoré som nu då kommer tillbaka efter skador. Och vill komma vara med och kämpa om en nyer. Och samtidigt så vill det ju vara naturligt att vi får ett par nya fjäs in i A-truppen nettopp för att både få nya fjäs men också få lite ny kompetens in. Ja, för Benny Traoré var väl egentligen startspelare under kuppen, va? Så Jeremie var ju bänkad till och med i ett år sedan. Ja, det är väl inte riktigt att säga att han var bänkad, men han var ju väldigt utsatt för skade. Och sån sätt så var ju Jeremie ett gott exempel på den kulturen i Häcken. Alltså han blev mycket bättre tränad som spelare och därmed tålte han att träna extra. Och det var med på att bringa han upp på ett nytt nivå tillsammans med många andra spelare. Men du har rätt, Benny Traoré spelade ju mot Hammarby i cupen och när han fick den allvarliga skadan och kom tillbaka i fjol höstas, så att säga, när säsongen var färdig, men ser väldigt bra ut i öppningen nu. Vad vill du få in för spelartyper inför säsongen? Alltså, som jag säger, det vill vara naturligt att få in en nier. Mm. Och det vill vara naturligt att få in en till offensiv mittbanespelare. Eventuellt kantspelare som kan bidra till att vi nu förhoppningsvis ska spela över 50 matcher med Europa och Cup. Och då tränger vi en stark trupp. Och sen är det ju ingenting att lägga skjul på. Det viktigaste för oss har ju varit att behålla de spelare vi har. Mm. Alltså det att behålla mittfältet, bakre fyrer och i det hela tatt de rutinerade och de unga spelarna som tog jättekliv i fjol. De har startat nu här på nytt och tar nya kliv. Det har varit en kontinuiteten där efter att vi hade 7-8 nya spelare i starten i fjol. Så det är klart att det ger oss en helt annan ingång till årets säsong. Mm. Ja, bara ni får behålla Rygård och bröderna Gustafsson på mittfältet så känns det som att ni har ganska bra utgångsläge bara där. Ja, det har varit imponerande sätt att se dem hur de har hittat tillsammans och så vidare. Och det är klart, en spelare som Simon Gustafsson, han spilte ju egentligen småskadat hela hösten i fjol. Så där tänker jag vi får en spelare som kommer till att bidra ända mer också med målpoäng. Mm. Jag hörde att han var bäst mot Elfsborg. Eller mötte ni Elfsborg? Vad säger du? Mötte ni Elfsborg här nyligen, va? I träningsmatch. Nej, det var Norrby. Norrby, ja. Han var bäst i den matchen, hörde jag. Så att han är taggad. Nytt kliv nu. Han löper utan att ha ont, så det är kul att se. En enorm beväglighet, däcker stora områder, smart i sina valg och så vidare. Så där får vi nästan en ny spelare, för att säga det så. Det är lite sånt som Samuel, som första året var mycket skadat att vi inte fick med, men som tog ett nytt steg och ett nytt nivå sist säsong. Fan, obehagligt att Simon Gustafsson liksom ska bli dubbelt så bra. Ja, det är ju frisk också. Det är väl bara att promenera hem allsvenskan för er, Per Mathias. Men vad tänker du om kommande säsong då? Är det fortfarande, jag förstår att ni vill försvara SM-guldet sådär, men det är också Europaspel. Vad är det som motiverar dig mest? Punkt en, så ska vi inte försvara något, för att vi vet att vi måste bli bättre. För det är klart att konkurrenterna både i här i Göteborg, Malmö och Stockholm och så vidare och Elfsborg, de rustar sig och det blir säkert en tajt och mycket spännande allsvenskan någon gång. Samtidigt så är du inne på det, det är klart Europa betyder väldigt mycket för oss. Vi är svärt motiverade för att representera Sverige i den kulaste turneringen, nämligen Champions League. Så det hänger högt för oss i ingången till det här året. Mm.
Ja, det blir spännande att följa Häcken och se vad ni får in för spelare här. Var det där? Får jag bara ställa en fråga om August Mikkelsen som nu gick till Hammarby. Det känns som att han hade passat perfekt in hos er i Häcken. Vad har du för bild av honom? Får jag fråga det? Jo, men jag var en tur i Tromsø nu på, och då såg jag ju August på träning, och jag är en spelare vi har följt tätt, självklart, och jag tror att han skulle passa gått in både hos oss och Hammarby. Han är ju en teknisk, mycket duktig spelare. Flink till att skapa ubalans genom sina en-mot-en kompetens och samtidigt en god avslutte med ett snabbt och precis skott. Så jag tror nog att Hammarby har gjort en god värvning där. Ja, jag vill bara ha det. Du vill höra det. Jag vill bara höra det. Från som kan något. Ja, men... Lycka till nu Per Mattias med kommande matcher och givet i säsongen som väntar. Tack så mycket. Tack. Tack för praten. Hej. Ha det gott. Detsamma. Ja. Ja. Jag vill bara höra från hästens mun. Han har ju koll på just Tromsö och norsk fotboll. Precis. Men, han hade varit perfekt Häcken ju. De behöver en offensiv mittfältare. August Mikkelsen känns som en bra... Han hade ju älskat oss Per Mattias och allting. Mm. Synd för dem. Precis, nu tog ni honom istället. Men lite stressande där att Simon Gustafsson alltså spelade småskaligt och nu helt frisk. Ja. Och då var han bäst direkt. Ja, men jag var ju helt överjävlig mot Norrby. Det är väl fan inte det. Det är många som kan vara det. Men, ja. Men jag säger någonting i januari, att man i den åldern han ändå är 28. Liksom, med den karriären ändå orkar tagga igång januari-matchen och sen liksom helt överlägsen. Ja. Det är jävligt härligt att höra den här liksom stämningen som verkar vara. Och den här tryggheten i laget, att alla är så motiverade. För det visar sig på planen. Alltså det är samma känsla jag har fått av typ Djurgården. De har också spelat som att de är verkligen bästa vänner på planen. Det synkar. Man känner liksom att bakom kulisserna också så är det så bra stämning. Mm. Och det smittar ju verkligen av sig på planen. Man märker ju det, och det är liksom härligt att höra det. Jag är livrädd för Benny Traoré också. Ja, för det finns ju en potential där, och han var ju, började liksom komma igång en del till, sen liksom fick han sin allvarliga skada. Det jag lyssnade på var det Jonas Samuel Gustafsson var ju med i Olof Lunds podd här och pratade om liksom varför det funkar så bra i Häcken och så här. Han tog inte liksom ner hans jobb någonting, men han pratade om att så här, i teorin kan man, ska man kunna sätta in med den Häcken standarden i bakhuvudet. Vem som helst, och då kommer det se likadant. Man spelar ett på ett, man spelar fotboll på ett sätt i Häcken som ska vara genomgående. Ja. Och det är så inarbetat på alla sätt. Från varenda, liksom, som man sa, både på, liksom, från köket liksom, och ner till fotbollsplanen, så är det liksom att man vet hur man gör. Mm. Det är ju också livsfarligt, tänker jag. Ja, här det är det verkligen. Ja, de har ju någonting, Häcken. Man gillar dem. Ja, och Häcken-standarden, när Janne och landslaget kom, vi ville ha landslagsstandard. Mm. Men vad innebär det, att våra planer ska bli sämre då när de har dragit? Mm. Att då blir tillbaka till Häcken-standard. Jag gillade det. Mm. Nu ska vi göra vår egen Häcken-standard. Att det känns, alltså det är ju alltid kul när, så att, man brukar säga att saker och ting går i 7-års-dynastier typ, så här, nu med Klopp i Liverpool. Att gå ner, så, men nu känns det som att Häcken är på väg upp i liksom, någon slags storhetsperiod där alla vill framåt åt samma håll, alla drar samma håll, alla är liksom inspirerade och taggade på att göra någonting bra av det här chansen de har fått. Och det tror jag, som man sa, det är nog ganska inspirerande miljö att vara i då. Mm. Även som en 63 år gammal norrman, som man sa. Visst, det är MUC. Ja, sin helvete. Se, nästa gång han är med, då måste du ställa någonting på norska. Du fick i alla fall fråga om någonting om Norge. Ja, och för alla er som precis börjar titta eller lyssna, så Niklas hade en liten uppvisning i norska i början av programmet. Mm. Så tycker jag ni ska spola tillbaka och lyssna på massa olika norska dialekter. Nu ska vi ta en kort liten paus, och när vi är tillbaka, då är Myggan här i studion. Då ska vi prata lite Stryktipset, och så kommer vi prata lite fotbollsmat, och vi kommer prata om Everton. Det är mycket som väntar. Drömtimme. Häng kvar, drömtimme. Jag vet inte, vi pratade lite i början här om Bayerns träningsläger, och att det ser ut som att det blir 4 träningar som man får besöka, och sen ska det vara väldigt mycket stängt. Vad har du att säga om det? Ja, vi blev varse det igår här, att det var lite, fanns synpunkter på det. Vi kommer ha ett möte här i eftermiddag kring den frågan. Det är väl klart att så vill vi att de sportsliga förutsättningarna ska vara så bra som möjligt, och det kan också innebära att man ibland behöver lite lugn och ro. Två, självklart att folk som är nere på plats och vill följa laget ska få möjlighet att göra det. Så att det handlar väl om att hitta en bra balans
idé. Okej. Okay. Alltså, får man fråga, är det Jompa här? Får man fråga, är det Marti som tar det här beslutet eller? Ja, beslutet kom från Marti. Ja. Jag är ju helt, alltså Marti är... Ja, han är ju bara en chefstränare. Jag ställer mig bakom han i allting. Men det tråkiga är att det kommunicerar sig jävla dåligt. Jag är helt säker på att han kan motivera varför han vill ha stängda träning. Men det låter helt absurt att man på träningslinjen i januari har någonting att dölja. Ja, men det är ju inte som att någon ska plocka ut startelvan till Seattle Sounders liksom. Eller att Bosse Andersson häckar i buskarna. Det kanske förstår ett supportperspektiv att det låter jäkligt konstigt. Dave, han har byggt värsta tipsmaskinen hemma. Och i den tankar han in all världens fotbollskunskap. Odds, skostorlekar och AI kanske. Och när han trycker på en knapp, boom! Ett färdigt spel som kommer ut. Tipsmaskin? Nej, jag berättar bara för Tony om Pix-knappen. You just push here och vem som helst kan vinna på stryktipset. Ja, då är vi tillbaka och vi har plockat in våran spelexpert Myggan. Nu är Kalle här och springer med kameror. Jag är ofta på honom om att så här, alltså inte så, men jag tänkte att vi skulle köra din vignett. Ja, det hade varit och nu när han är med kameran så är det svårt, för jag vet att han, Kalle sköter allt här bakom. Det är, ja, det jag försöker komma fram till. Ibland så misstajmar man så här, nu går vi vidare till det här och står och fixar en kamera. Men jag är så nöjd över vignetten, så jag är glad när den var fantastisk. Ja. Den måste vi titta på. Ja. Som är inte med på omslagsbilden så tar jag det jag kan, tänker jag. Har du den, Kalle, eller? Ja, nej, jag undrar om du hade den inlagd. Ja. Ja, jag har du. Då så. Men ja, välkommen hit i alla fall, Myggan. Och vi ska prata stryktipset då. Yes. Men jag tycker att vi ska köra vignetten och vi gör det nu. Där har vi den. Så, tack. Nu är vi igång på riktigt. Ja, tack, det känns bara välkommen. Det jag vill komma in i. Just. Ja, men vi ska prata stryktipset. Och det är alltså en produkt från Svenska Spel, Sport och Casino AB. Det är åldersgräns 18 år. Och har du problem med spel så finns stödlinjen.se. Jag tänkte att vi kan börja med förra veckans kupong, Myggan. Vi har väl en liten bild på den med antal rätt och utdelning. Och vad har vi för lärdomar från den, Myggan? Vad säger du? Alltså det var ruskigt svår kupong. Men kul med utdelningen. Det var jättebra utdelning. Att komma under tvåsiffrigt med alla streck jag har är ju för dåligt. Så att jag skäms. Men däremot Sabri och Hoffman var ju jättesnyggt. 11 rätt. Det får jag verkligen ge dem. Nej, men det var Championship som vanligt som sträckade till det. Och utdelningen därefter. Det är ju svårt med Championship. Har du kunnat liksom plocka upp någonting? några lärdomar om Championship? Det är väldigt förmätet om att säga det efter den här omgången. Men det är så otroligt jämnt fortfarande. Och mycket, mycket tvåor och konstiga kryss. Så att, jag sa det innan, det känns lite som att Championship är som NHL. Alltså, hockey, alltså, det är lite så här, det är så mycket matcher. Så kan liksom bara, man vet aldrig. Ja, man måste vara jävligt påläst. Alltså, ska veta. Man måste vara jävligt påläst och ha lite stolpe in i vissa matcher kanske. Men så såg det ut förra veckan i alla fall. Exakt. Mitt försvar var att den här lottade ettan, det var ju min skräll, tvåan. Men det är den perioden på året när det är mycket lottningar, så det ska man ju ha med i ekvationen. Snörde bort eller matchen? Det snörde bort, det var för kallt. Ja. Så det ska man tänka på. Ja, men apropå stolpe in, behöver man lite också. Vi har ju en otrolig story från förra omgången också. Det var alltså en vinnare som ärvde 5 stående rader från sin svärfar 1996, pratar vi nu. Och vann alltså 2,1 miljoner kronor i lördags. Ja. 5 rader. Jag tror det är jävligt. Och spelar alltså ett singelkrysset i match nummer 1. Som avgjordes sent. Ja. Jag tänkte redan haft den här raden 25 år då, svärfar. Och sen 96, 27 år. 26 år. Börjar med 2 kryss. Det är rätt trist varje vecka antagligen. Att man är rätt blåst när man blir match nummer 3 ofta. Men hatten av, det är ju jättesnyggt. Det var nästan 500 000 i odds var det, blir det väl. Ja, okay. Så att, väldigt, väldigt snyggt jobbat. Ja. Och som vanligt, skåningarna vinner mycket miljonvinster, upptäckte jag också. När jag läste på där. Det var inte första gången Skåne fick ett miljonregn på sig. Det var en häftig story, och att den här personen då som vann tog inte del av det live, utan
hade fått reda på det dagen efter och liksom så här, ja, det är verkligen och gick in på sitt konto och tänkte så här, ja, jag har fått ett mail från spelaren. Oh, då var det en högvinstmail. Ja, man ligger och... då var det inte en rejält med pengar här, så bara, okay. Så sa då, ja, men jag tänkte att det kanske var så här 15 000 eller någonting. Mm. Och så går man in och så är det så här, ja, det är 2,1 miljoner, behöver du hjälp att räkna. Ja, det är mycket mer när så mycket som jag ser. Jag vann 100 000 på bingo och sen ska jag spela en gång. Ja. Okay. Det var samma känsla, ja, att det här är ett låtsas spel. Det här är något jag gör för kronorna som är över. Ja. Och nu står det på min skärm att jag har vunnit pengar. Ja. Jag ringde Svenska Spel i Visby en lördag morgon och de svarade, ja, du har vunnit. Så här. Det är en ganska vanlig reaktion att folk att ringer oss. Jaha, okay. Jag var inte den första som satt på oss. Det är något konstigt. Ja, kontot har dubbelt fel i siffrorna här på kontot. Ja, bingo, det trodde man inte. Nej. Där hamnade man. Alltså, otroligt så häftigt. Så var det förra veckan, en kul historia. Det är bra för oss alla som lägger lite mindre system också, tycker jag. Det är ju jättekul nu när det finns mycket andelar och så fem spänn kan ta väldigt långt. Så det är bara att hänga i och fortsätta knugga med sina rader. Alltså, kan det hända? Kul ändå. Men innebär det att man, förlåt, jag är inte duktig på striktivt tror jag. Men innebär det att man har fem stycken olika, alltså utan garderingar? Alltså det blir ju så att han har kört alltså fem stycken enkelrader. Ja, alltså exakt. Ja, det är så det funkar. Mm. Ja. Ja, men vi tar och tittar på kommande lördag. Ja. Den kupongen. Den är också svår. Det är FA Cup, det är Championship och League One dessutom som sista match. Peterborough mot Portsmouth ska leta sig in där. Ja, fan, man saknar Portsmouth i finrummet. Ja, verkligen. Det ska inte vara lätt i varje fall. Nej. Men vi är lite tidigare här i veckan i med FA-cupen. Så man får tänka lite grann på att kanske att vi som lägger andel spel får lägga in det sent i med startelva och sånt i de här första matcherna. Just det. Hela matchen med fyra just för att de har ju Newcastle på onsdag. Mm. Och det är deras stora chans att gå till en final, Southampton. Mm. Så de kan ju vaska den här. Och jag har ingen aning om hur mycket motivation det är. Just onsdag kväll var det svårt att veta hur det ligger till. Ja. Så där får vi kanske vara lite flexibla. Ja. Men sen tycker jag Manchester United känns som en super, ja, superspik. De tog inte ut sig igår på något sätt. Nej. Och Reading är bra mycket sämre än Nottingham. Och det är hemma också. Så att det tror jag är väldigt enkelt. Ja. Tottenham känns som att de kan kryssa och gå vidare på omspel. Alltså det känns väldigt... De kommer gå vidare. Man vet aldrig om man har fått dem just nu. Hur de gör har jag ingen aning om. Liksom. Nej. Men sen är min spik är inte West Bromwich. Den är där nere på Queens Park Rangers. Förvånande att jag får den till 30% bara. För att de är mycket bättre än Hull City. Mm. Men det är nog också att det är onsdag kväll. Det kommer nog jämna ut sig. Så vill man ha en superspik, eller superskräll, förlåt, så har man då Blackpool i match nummer 4, tänker jag. Ja. Om man blir riktigt gutsy. Ja. Ja, nej, men som sagt, den känns klurig när man ser den. Ja. Men det är bra, att kolla på er på lördag. Ni sitter ju här och gaggar lite. Precis. Lite närmare avspark, och då kan man liksom på något sätt få lite mer hum om hur vi ligger till. Luton Grimsby, där man svag. Jag har inte jättemycket heller. Och... Alltså, Luton går ganska bra, va? De är väl ganska nära playoff. Ja, nej, men visst. Och sen har de blivit tränare. Och... Det var ju hans viktigt i Southampton. Ja. Och sen dess har de ju kickat igång, så nu vinner de ju allting. Men Grimsby är ju nykomlingar i League 2. Från National Conference. Ja. Och de gör det helt okej där, men de ska inte hålla på med det här. Nej. De kommer inte satsa på det. Var det Luton vi gillade också för att de var öppna med maskotsmedel? Ja, precis. Johan Orenius har varit precis i Luton och gjort nästa offside-nummer så kommer till ett rep om just maskoten där. Kenilworth Road, något sånt svårt ord. Är det så? Jag tror det. De var tydligen det enda som svarade. Vilken bajare har spelat i Luton? Oj, det är typ Björn Rudström på lån, eller? Jag tänkte Björn, direkt så tänkte jag Björn Rudström. Ja, exakt, lånet också. Det är bra. Varför tänker man alltid på Björn Rudström när det är någon bärare som inte riktigt har någon klubb där inte gått spet? Exakt, konstiga klubbar där. Snygg, var ni i Fiorentina då? Nej, Italien, vad var han då, Rudström? Han var i Fio, ja. Ja, Fio. Snygg mainklubbar. Ja, faktiskt. Ja, men där har vi slutet på lördag. Ja, så ni vill gärna hänga på och köpa en andel. Rygga spelen med QR-koden. Mm. Eller även Sabri Hoffman-spel får jag också rekommendera. Så de briljerade i lördags. Ja, precis. Mm. Som sagt, Sabri och Jesper, de vann ju 5000 kronor med sina 11 rätt. Så dob.one/stryktipset eller använd QR-koden som ni ser i bild för er som tittar. Så är det i alla fall. Där har ni stryktipskupongen för lördag. Och stryktipset är som sagt en produkt från Svenska Spel, Sport och Casino AB. Det är åldersgräns 18 år. Har du problem med spel, då finns stödlinjen.se. Ja, Myggan. Fint att ha dig med här. Du brukar ofta komma på slutet. Så här, ja, jag kom in tidigt. Ja. Och jag hade en trippel igår som var väldigt nära också. Mm. Det var ju Osasuna Sevilla, sist ettan. Allt annat satt.
Så vi kvitterade i 94 av sex stoppminuter. Alltid det sker i Spanien. Precis. Jag kände det i hela kroppen. Alltså, det är helt bizarr tid, för det var ju 10. Så var det förlängning. Så jag tyckte nog lägga mig till slut. Och så skulle de vara till slut. Så grattis till dem. Men då var hon nog 20 över 12 när jag stilade tvn. Och då fortsatte de. Ja, barn på läktaren. Ja. Ja, det är ett annat land. Ja, det är andra traditioner. Utan friden kring verkligen. Om en kvart, då ska vi ringa upp Joe Thomas som är korrespondent på Liverpool Echo. Men innan dess så tänkte jag att vi skulle prata lite mat. Ja. Niklas, du har ju faktiskt en matpodd tillsammans med Jerker Johansson. Ja, ja. Recept, tack. Det heter jag. Och så har du jobbat som kock. Ja. Eller har jag helt rätt. Alltså, allt för det var bara rätt. Ja, ja, bra. Och det är precis som att jag lägger över press på det här. Nu ska du ha koll på vad vi visar upp. Men det är alltså mat från fotbollsarenor. Det finns ett konto på Twitter som heter FootyScran. Där de köper mat på olika fotbollsarenor och lägger upp det, bilder på det. Betygsätter de så eller? Nej. Jag tror att det är ganska okommenterat. Ja, man lägger upp det och sen får folk liksom, det är pris och utseende. Just det. Som att, is this or not FootyScran? För ibland blir det snobbiga saker. Och folk säger, that's definitely not FootyScran. Filet mignon. Till att börja med, innan vi tar upp bilderna, kan börja med dig, Jossan. Om du går på fotboll, vad vill du äta? Alltså jag äter sällan, jag dricker mest faktiskt. Men jag var så sliten efter den här svenska, för det var så mycket bortamatcher också, så att jag vet inte, blir nog lite lugnare nu kanske, för att man blir ju helt mätt. Men nej, alltså det är väl en kurv i farten liksom. Annars är det inte så mycket. Även om jag har varit i loge eller så är korven jag går på. Nej. Den är ju klassisk. Det måste En mazzarin och kaffe gillar jag. Ja, det är mysigt. Det är gott. Ja, det är mysigt. Och vi är så olika. Så är du då, nej, men det är nog mazzarin kaffe om det är någonting. Men jag tycker att det är... Ja, du käkar inte där liksom. Nej, till två flytten. Då var det ju de här rågbröden. Och då slutade jag med korven. För att inte om de här fiberbröden. Sen har de bytt, tror jag, sen dess. Men jag har liksom slutat ens tänka på att äta. Men jag ser polare med barn och sånt som försöker äta deras hamburgare och allt vad det är. Det ser ju helt... Ja, jag har också tänkt. Det går inte. Det är slabbigt. Ja, jätteslabbigt. För att på liksom de vanliga sektionerna, alltså, då är det väl inte så jävla mycket käk, eller? Alltså, det är väl någon hamburgare eller korv? Det är väl mer i liksom VIP-areas det är käk? Eller vad ja, då? Precis. Det är du börjar i korv. Jag tror på France har de börjat nu med att servera pizzor. Som man kan köpa och plocka med sig ner. Ja, men det har jag tänkt på. Varför kör man inte liksom så här en stor monter med olika bara så här slicer? Så man kan välja en och en. Jättebra. Så kan man med sig två slicer. Det är skitenkelt att äta. Det hade ju varit perfekt. Gott, även om de står länge. Liksom. De här korvarna på Tele 2 som är så kalla som att man kan fan frysa helvete pris. Så det är liksom bättre. Nej, men det är trist. Alltså. Jag har verkligen stängt av typ mattänket runt. Alltså, jag äter alltid innan efter. Jag har inte ens en tanke på att köpa något. Nej. Men mazzarinkaffe är nice. Ja. Och förut var det fri på ett år. Nu är det slut med det också. Snåljobbar. Ja, men vi kan väl ta första bilden då, Kalle. Vi ska se vad det är ifrån. Men vi har tagit fram lite olika bilder. Vissa bra, vissa som kanske inte ser lika aptitliga ut. Och så får vi väl reagera på dem helt enkelt. Här har vi en spicy steak sandwich om man går på fotboll och kollar på Union Berlin. Ja, här har man ju lite problem med ratio, bröd, kött kan man säga. Det här var sinnessjuk ju. Och det man vet exakt hur den smakar, det där brödet framförallt. Precis, man ser det precis steak? Det här. Fattar, det ser ut som utbankat fläskfilé. Det är fläsk. Men Berlin, då tänker jag, för när jag var där så jag såg Hertha Berlin, då är alla käkade, det är någon, man får en delad korv och så är det någon vidrig sås på. Är inte det deras specialitet? Okay, ja. Korv känns väldigt... Alltså, ja, men känns så är det någon sås. Du är helt rätt korv med korven. Ja. Nej, men det är lite som jag, 150 grammar i korvgrillar har jag alltid haft problem med. Och 200 grammar. För det blir den där kjolen. Får man äta det där köttet. Så man vill dölja det. Ja, det är ju in i skiten. Det är jätteviktigt. Det här är någon som har gått överbord. Det där är inte din grej. Nej, så det är inte min grej. Alltså, brödet täcker ju 35% av köttet. Oh, men, Max. Nej, det där var uselt. Den här får du alltså ge 39 kronor för. Men det där känns som att man äter det bara för att få i sig någonting. En bukfylla typ. Alltså, det kan inte vara, eller det kanske är jättegott. Han måste ju ha valt liksom det mest, alltså det mest obskyra, att det känns så. Det måste finnas mer korvar och liknande, så mer Berlin tror jag. Men varför har de liksom inte, alltså den är ju bara skuren halva bröd. Ja, exakt. Kan man dela upp den helt som en hamburgare så man ändå kan få äta den lite bättre. Det där är liksom,
Nu fungerar ju brödet mer som, liksom, som ett bestick för att hålla i köttet. Precis, det är det. Det är liksom ett stort bestick bara. Ja. Ja, nej, är det, där... Och det ser väldigt torrt ut. Mm. Får man säga. Får man säga. Framförallt så är det ju säkert fläskfri också. Ja. Tyskar. Ja, okej. Okay. Ingen bra start. Men vad säger vi? Pris kontra det man får? Alltså, det är oväsentligt med priset här. Även om det hade kostat 5 spänn så hade inte du varit intresserad. Du ska inte vara där och rota runt. Jag tycker vi saknar att det finns en tallrik här kanske. Ja, typ en curry ketchup. Alltså, jag menar, det finns ju någonting mer till det här. Jag tror vi missar någonting i bilden så jag helt ärlig, till det ett försvar. Om det är ett försvar. Om man curry. Det känns att tyst. Ja, men det är väl gott att kan doppa. För det funkar ju brödet som verkligen som en tång. Det är perfekt. Ja, så jag tror att det finns någonting där. Ja. Kan man kasta brödet typ på plan sen så dör någon. Ja, precis. Det ser faktiskt sten. Ja, vi kollar på nästa bild, Kalle. Oj. Sapiekanka. Sapiekanka, cheese and mushroom pizza bread at Krakow. Vad sa du? I Krakow, precis. Ja. Cheese and mushroom pizza bread, ja. Det här tror vi inte på såklart. Det ser ut lite som en, ja, någonting som kommer upp på såklart. men den är ju väldigt stor också. Jag tror att man tröttnar på smaken efter ett tag. Den cheese and mushroom pizza. Det låter kanske dela upp i 5 bitar och ha sånt för alltså sån form. Ja, men det är liksom exakt, ser ut som att en annan. Det är ju en brownie längd variant fast pizza. Mm. Du får ju 35 spänn för den här. Ja, jag betalar faktiskt hellre 35 spänn för den här än den förra. Mm. Ja, jag vet. Det här är säkert inte asäckligt. Sen vet jag inte om ketchupen bara, det kanske är han själv som har förstört den med ketchup. Det måste ju vara han själv, eller hur? Eller hur? Ja. Jag tror inte att utan den är det väl vad det är. Det är ja. Men är det inte rimligt pris? Alltså det känns som att hade det här sålt på Friends eller Tele2 hade det ju fan kostat 90 och 100 spänn. 140 kronor. Det är sant. 170 menar jag. Men den här kombodil. Ja, superdil. Mm. Polacken som är lite för kär i ketchup som har förstört den, tror jag. Mm. Om man är schysst mot Sapiekanka. Ja. Nej, Sapiekanka är själva rätten. Ja, Krakow. Ja, precis. För om, under all ost så kan det ju vara så att det är lite gott med svamp och grejer. Men det är inte äckligt att det är svamp och massa ost. Nej. Det är gott. Men det kanske var lite mycket ost. Whatever. Man ser inte gnälla för mycket. Men det är ketchupen tror jag som är. Ja. Men ja, 35 spänn för det tycker jag. Det tycker jag är okej. Okay. Helt okej. Okay. Det är också i Polen. Det är billigt ju. Mm. Det ser dock ut som att man kan bli ganska kladdig. Jag gillar inte att bli kladdig. Nej, det är ett problem. Nej, men vart är 2 korvländer och insett någon korv? Nej. Just det. Nej. Iakttagelsen. Ja. För nummer 3. Ja. Vi får se vad som väntar här näst då. Oj. Nej, men vad fan. Oj. Det ser ut som det blir matförgiftning. Herregud. Det är där man tänker sig att det ser ut när man skämtar om brittisk liksom, ja, stekyta. Ja. Men vad är det för liksom, protein? Alltså, vad är det för? Det är ju det är en hamburgare såklart. Är den tillagad? Ja, den ser helt frysskadad ut. Precis. Det är, jag tror att den är frysskadad och sen tillagad. Okay. Och därför ser den ut som den gör. Men sen så, varför har man lagt en... Den ser kall ut, gör den ju. Ja. Men... Man kan i alla fall smält osten då, om man kan dölja den skiten. Ja, det gör ju mycket att det inte, alltså, att det inte är någon form av ketchup. Alltså inget, dressing, det är alltså bara bröd. Det hade ju kunnat dölja lite grann, det här var ju så naket. Men det, hamburgare är ganska förlåtande om man har mycket skit på. Ja, verkligen. Alltså, verkligen. Och här är det, de här låter de råvaran tala, det är ju synd för dem. Att de låter råvaran tala. Ja, det här är tufft alltså. Fy fan, verkligt. Ja, det där kolla, det är alltså 53 kronor ja, det är, som man får betala för den här. Var en hade sagt för mycket. Alltså det, ja, det är inte där skon klämmer. Utan det borde inte få säljas. Nej, du ska inte hålla på med det där. Men vi har inte heller att göra med någon överraskning. Alltså just att det är Rotherham som har det här på menyn. Ändå liksom världens vadå, 6:e mest penningstarka liga. Kan vi tänka på. Ja. Skulle kunna ha bättre case. Det här är det de har. Just det, Victor Johansson vet du andra. Målvakten är i Bayern. Ja, Bayern. Han spelade väl där. Ja. I Rotherham tror jag. Ja, här är de... Borde kanske kunna göra någonting bättre. Ja, det var faktiskt äckligt, ska jag säga, i utseendet. Ja, bild. Överlägset. Kalle, vi har några fler va? Ja. Här snackar vi grisigt nu. Stewed chicken, beans, rice, coleslaw. San Pedro Pirates. Det här är alltså... Det, Karibien. Belize Premier League. Ja, men det känns karibiskt. Med ja. I Belize, bönorna. Helt enkelt. Precis. Precis. Ja, det här är ju grisigt såklart. Hur fan, alltså vilken panik att få den där köttklubban eller cyklingklubban och bara så här, vad ska jag göra av det som händer? No. Och, jag är inte förtjust i generellt i ris
Så att jag gillar ja, men jag är ju riskänd-älskare faktiskt. Men det jag tycker är, jag har svårt för kycklingklubbor från generellt. För det går ju inte att äta på ett bra sätt. Nej, alltså, där kan vi snacka kladdig. Ja, alltså det går ju inte. Nej. Jag blir irriterad på mat som inte går att äta på ett bra sätt. Vad säger du, Jossan? Nej, alltså jag vet inte. Det blir typ tomt i huvudet och det är sällan det. Alltså jag vet, jag blir bara, vad fan är det för någonting? Ja. Men det här kanske, det kanske är smaker i det i alla fall. Men man äter ju med ögonen ofta. Ja. Liksom, så det, jag vet inte. Ja, precis. Jag måste behöva lukta eller smaktesta. Alltså riset och bönorna ser ut som så här, ett vildsvin som har liksom öppnats upp. Ja, men precis. Tarmsystem. Det är liksom grått ris också. Det ser dött ut. Det är som en njure. Ja. 44 kronor. Kostar det här? Nej, men ja, det är mycket mat. Mm. Ja, precis. Du får ändå mycket mat för pengarna. Ja. Men jag tänker mest att man sitter på arenan och så ser man att någon beställt det där. Och den som då går och köper det också. Alltså det här att det ens säljs. Alltså så här, då måste det ju vara något. För att man köper det inte för att det ser gott. Eller jag men det är svårare att förstå liksom, varför man köper. Man snackar andra världsdelar. Alltså man kan ju relatera till Europa. Det här kanske liksom det är en nationalrätt i Belize med liksom ris och bönor och toast. Alltså då kan det ju vara något annat. Men... Mm. Det har du rätt i. Och... Det känns som att den här är så här, det kanske den här kan överraska tror jag. Alltså det kan vara smaka säkert godare än vad det ser ut. Verkligen. Ja. Luktgrejen tänker jag också att det luktar jättebra stånd eller någonting. Ja. Jag ger dem bättre benefit of the doubt här. Utseendet var det som jag riktigt till på. Ja. Och då är man inte så här, ris är inte min favorit. Potatis leder ju där. Och så kommer ris femma typ. Ja. Då känns det här hemskt ju liksom. Ja. Bra. Ja, vi vandrar vidare Kalle. Och kika på nästa bild. Från Footies Grand. Okej. Okay. Hejlar man ju. Här är vi. Hejlar liksom. Här har vi en korv. Här finns det ju en droppbricka. Eller en dropp. En dippbricka. Ja. Att vänta någonstans. Att jag tror att korven är ju nog jävligt bra. Det tror jag. Det ser den. Den ser riktigt god ut. Och i Tjeckien kan de korv. Så jag tänker den här Berlinbrödet. I min bild av fotboll där nere. Ja, då är det där brödet ligger bredvid. Och sen ketchup och senap på vad du vill. Och då är vi ju hemma liksom. Men korven ser väldigt bra stekt ut. Alltså den ser liksom inte legat länge. Det är den som har fått kärlek och att det är en bra smakrik korv. Till skillnad från typ hamburgaren som bara... Ja, nej, men den här tycker jag är 100% bäst såklart. Alltså precis, det är bara den ser lite, naken ut. Ja, men det finns ju mycket dipp att välja på. Utan, Men lite som han i Berlin så är inte bilden inte fullständig. De lurar oss lite grann att det är mindre. Det finns ju såklart. Någon form av ketchup eller majonnäs eller något. Och den blir väl genast lite mer aptitlig när man också ser ölglaset där bakom. Ja, jo. Tillför lite till. Men återigen så skulle jag önska att man fick den här korven uppdelad och att man fick ett bestick att man kan doppa, alltså slippa bli kladdig. Det är det som är problemet. Annars måste man vänta till den blir kall för att man ska kunna hålla i den. Ja. Det är ett problem. Ja, det är ett problem. Det är så flottig att hålla i. Han... Ja, jag vet inte om det där var sista bilden. Jag tror att det var det, va? Det var en till. Ja, vi har en till. Okej, okay. Vi tar den sista också. Hoppas den är god. Jag vill ha något gott nu. Okej, okay, pulled pork sandwich is a foul. Ja, nu är vi i Brasilien och jobbar. Ja, det här här får man grejer. Det här är min stora käpphäst när det kommer till mat. Sluta ha för stora, för mycket saker i ett bröd. Man kan, hur fan ska du äta den här? Mm. Det går inte. Nej. Det är som det här, vad heter det där kebabstället? Moas? Eller mitt ja, just det. Mitt stick, ja. Det går inte att äta skiten. Det blir bara kladdigt. Ja. Nej, precis. Det blir nästan... pointless att man får så mycket för väljer över. Ja. Det blir ett projekt. De tänker att de gör gästen en tjänst. De bara så här, vad lyxigt det känns. Men jag kan inte äta det här. Mm. Men det här är du måste käka med gaffel först och då försvinner det goda. Och då är det bara liksom... Apropå din poddkollega Jerka. Han driver fortfarande Sandhäxan. För där, jag älskar Sandhäxan och tycker att det är sjukt gott. Men ibland kan jag också känna att så här, jävlar, det är så mycket. Så att man kan, det är ju mackor, men jag har svårt att äta först det som macka. Först jag öppnar det här, inte en jävla macka som man inte får in i munnen via ett. Nej, men de har, deras grilled cheese är perfekt. Den går in perfekt i munnen. Ja, men de har ju vissa dagar väldigt stora. Och det är ett problem tycker jag. Ja. Men det är också inte vad sånt, men pulled pork är inte... Det är inte gott. Nej, det måste vi liksom... Måste vi komma överens om. Världen måste gå ihop nu och säga, nu räcker. Man brukar ju prata om man är ute efter olika alltså, texturer i mat. Och här är det ju det samma. Det helt och hållet. Här behöver man tänka på det. Här kan du liksom sondmata. Och sen, den här, till deras fördel, det här är inte dränkt i sån här mörk sirap i... Jättesöt. Nej, det är ju mardrömmen. Ja. Men det här är, så det här är ändå bättre att de har... Ja, du har faktiskt rätt i. Här finns det ändå liksom någon typ av fräschör. men jag tycker det är jättebra observation med mat i... Alltså en carrier som är för liten. Ja. I det här fallet då det här brödet. Det är ju skandal alltså. Ja, en dag var det som att pulled pork och jättemycket barbecuesås var receptet för alla. På alla menyer. Det finns en sak som är värre än det.
det är som är så fruktansvärt trött på, det är ju alltså picklad rödlök i allt. Ja, ja, väldigt populärt. Det är så över nu. Ja, det måste vara över nu. Det måste vara över nu. Alltså det är hemskt. Som en liten sockerbomb liksom också. Ja, det är för sött. Det blir väldigt sött. Men däremot, jag skulle lite sådär, prismässigt så är det väl bra. Ja, om man gillar det här så det är jättesnällt. Det, ja. Det är väl rimligt pris. Mm. Ja, alltså 3 pund, 40, 35 kanske eller? Ja, 35 spänn då. Av de här vi har sett då, vilken föredrar ni? Om ni måste välja någon och skicka i det, korven. Absolut, korven och en liten kall på det. Ja, alltså det tror jag mycket på. Ja. Jag har inte helt släppt den här långa pizzan som var i Polen. Ketchup. Ketchupen kan jag klara utan. Men jag är lite nyfiken. Nu när jag ser den igen. Jag är nyfiken på vad som händer där. Rebranda den som family pizza style i 6 delar eller någonting. Så, liksom, då är vi får ringa upp dem, Krakowia, och vi har ett förslag på en rebrand. Jag gjorde alltid när jag kom hem från skolan i högstadiet. Tog jag ut en billig spampizza ur frysen. Lät den tina på bänken. Alltså så att den var kall. Och sen så ketchup på den. Och åt den kall med ketchup. Oj. Det, så mycket nu som hände. Men det påminner lite om den här skiten. Det var vidrigt. Sen blev du kock. Det naturliga steget. Och så lite stressad åt en halvfryst ibland. För att du, exakt. Kärnan är liksom ordentligt. Bara exakt i mitten så var det jättekallt. Exakt. Det var vad vi hade när det kommer till mat på arenorna. Nu ska vi prata lite fotboll igen och nu ska vi prata engelska här. För nu ska vi prata med Joe Thomas då. Och då går vi över till engelska. Joe Thomas. Mat. Ja, måste jag. Bäst, var de bäst på Upton Park eller på eller vad heter det? Upton Park eller vad heter det? Liverpool. Ja, du menar Anfield eller Goodison, det måste vi fråga. sorry Joe. We're going to speak English now. We were just there was a bumper that I had to wait for. Joe Thomas, you are the Everton FC correspondent for the Liverpool Echo. You follow the Blues, home and away, providing match reports, analysis and insight into events at Goodison Park, Finch Farm and beyond. Joe spent more than a decade covering news on Merseyside. To begin with, Joe, how are you? Yeah, not too bad. Cheers. Very, very busy at the moment, but it's certainly interesting times at Everton. Yeah. Gives me lots of stories to write anyway. Just to start with, we were talking about food on football stadiums. Which arena has the best food, Anfield or Goodison Park? I choose Goodison Park every single day. Yeah, that was my suspicion. no surprises there. Yeah. No. Well, how's the food at Goodison? Yeah, it's not too bad, to be fair. I mean, it's pretty straightforward stuff. None of it's quite as exotic as some of the kebabs and sausages that I've just saw come up on your screen from around the world. So, yeah. They look a little bit messier than some of the fare that we have on Merseyside, but they certainly look quite interesting. Yeah. I understand that you're busy. Lots of things happening in Everton. Are you getting enough sleep? I wish I could have some more. It feels like we've had about 1 year full of stories all wrapped up in, at the moment, 2 or 3 days. Like it really is just nonstop. If ever there was a club where you just don't know what is going to happen next at the moment, it feels like Everton is one of them. You know, I'm waking up every morning and I don't know what I'm going to wake up to. And I think I've got a big story. And then 2 hours later, there's another story and it just keeps on going and going. Mm. Yeah. What's the latest, biggest story? Mm. could you summarize the last days? Well, on the pitch, which we're most interested in, Frank Lampard lost his job. He was sacked by the club on Monday after a really poor run of results, to be honest, has left Everton in the bottom three and facing another relegation battle. Last season, they stayed up on the second to last game of the season with a win against Crystal Palace. It was really dramatic. There were some jubilant scenes at the end, lots of fans celebrating on the pitch, Frank Lampard celebrating in the stands. And there was a lot of hope from Everton fans and obviously from the club as well that would be it. There was one bad season and they'd have the summer and then they would start to get better. And yeah, that was just almost one bad year. But unfortunately,
the problems have continued, and they've continued into this season. They had to sell their best player, Richarlison, over the summer. They didn't really replace the goals or the determination that he provided to the team. And in the wake of that, and in the wake of other teams around them strengthening, spending lots of money, they find themselves in a very similar position this season. You know, they haven't won a game since October. Obviously, that sounds worse than it is because of the World Cup break, but it's still a hell of a long time. And on top of that, they've had a number of really bad performances within that and lost to other teams such as Wolves, such as West Ham, such as Southampton that are in the relegation battle with them. And then on top of that, we're now 26 days into the January transfer window, a window that the club really, really needs to strengthen. Mm. And there still isn't anybody that's come through the door. They thought they had a deal for Arno Danjuma locked in over the weekend from Villarreal. It was almost completely done. It was the last final bits of paperwork. And then all of a sudden at the last minute, he ended up deciding to go to Tottenham Hotspur, which has obviously left Everton in a very difficult position. And just to make matters even harder, they thought they were going to get one new winger in, and now it looks like there's a chance that they might lose one of the wingers they do have in Anthony Gordon, who's attracted interest from other Premier League clubs, particularly Newcastle United. He hasn't been at training in the past 2 days, and it's starting to look like that interest might lead somewhere this week, which would obviously hurt Everton going forward as well, because it would be one fewer player that they have to turn to. And now you might end up with Anthony Elanga on loan. That's one of the options. He's someone that Everton were looking at right at the very beginning of the transfer window. They hope to get him on loan in with the plan of being able to use him in some of the games that they've just had over the course of the last month, such as the Southampton and the West Ham games that they've lost. Manchester United didn't want to let him go until they had other replacements lined up. As I say, we're nearly at the end of the transfer window. They still haven't let him go, and I think he was involved in their game last night as well. So Everton looked elsewhere. They looked to try and find other players they could maybe target, but as we just said, with Danjuma going elsewhere, they haven't found anyone. So it may well be that attention turns back to Danjuma as well as a couple of other players that they're looking to get at in the final days of transfer window. But the big problem is that they don't have much money. And they don't have a manager. So if you're a player that's looking to maybe have a new lease of life somewhere, maybe rejuvenate their career for the next 4 or 5 months, you'd like to go to a project where who's going to be in charge and what type of style of football they're going to play. Everton are 5 days away from the end of the transfer window, and they can't tell any prospective player who their new manager is going to be. So it's a really dismal situation. So Danjuma and also Moussa Dembélé, were they deciding not to come because Frank Lampard was sacked? It's interesting. I think Lampard spoke with Danjuma last week, and in a lot of Everton signings over the summer, it was clear that Frank Lampard was a really significant influence. The likes of everyone from Amadou Inanna to Neil Mopay to Connor Cody all spoke about the conversations they'd had with Frank Lampard. Obviously, he's a legend of the English game. He's won everything. He's played at on the highest level for club and country. And he's a very nice guy. He comes across very well, and he can sell a vision to them, and they could buy into that, the idea that they could join this project. So now that he's gone, obviously you have a lot of players that are there left thinking, well, that was my key relationship that's gone. And you have the likes of Danjuma. It probably was a factor because it looked like he was there. It looked like he was on the brink. Now Tottenham, I don't think Tottenham were interested last week. So it's not as if Frank Lampard persuaded him to come to Everton over Tottenham in the first place. Tottenham are obviously a Champions League club, fighting at the top end of the table. I mean, they have a lot of competition for places there, but you could understand why he would be interested in that. But to have got so far, so close to signing for Everton, then change his mind at the last minute, and having done so after Frank Lampard's gone, it must have been a factor. What does the fans say about Lampard being sacked? Mixed feelings, really mixed feelings. The fans like Lampard. He kept them up last season. He came in at a time when there was a bit of a toxic relationship between the club and the fans. The club had appointed the former Liverpool manager, the Liverpool Champions League winning manager, Rafa Benitez, which
Everton fans weren't particularly happy with. That reign didn't end very well. It ended up with him being sacked last January and Everton being in a difficult position where it looked like they were heading towards a relegation battle. Frank Lampard came in and he was a breath of fresh air. He helped to reunite certainly the player inside of the football club with the fans. And it led to some incredible scenes, and the fans undoubtedly played a major role in keeping Everton up last season. This season, the form has been awful over the last two or three months. And I think that most supporters accept that the results and poor performances have been bad enough that Lampard probably isn't the right man to go forward. But most of their anger and most of their frustration is directed at the board of directors and those people who are above Frank Lampard, who they see as responsible for the long-term problems that are at Everton, and problems such as the financial problems that they have, such as the issues that they have within their squad. That I think there's an acceptance from a lot of the supporters that Frank Lampard was almost operating with one hand tied behind his back. You know, it was always going to be a very, very difficult job for him to take Everton forward. And clearly that's proven to be the case. Do you think it was the right decision? Yes, I think it had to be by this point. I really wanted it to work for Frank Lampard. And, you know, I liked him as a person and he came across very well. And I thought he had some very good ideas for Everton and how to take them forward. I thought he was a very unlucky manager at Everton. Some of the injuries that he had were atrocious. Some of the refereeing decisions at key points in big games, they kept going against him. It felt like he couldn't catch a break, even in the transfer market. You know, we spoke about Dan Juma just now, but over the summer, there were a couple of players that have since had very, very good starts to this season that looked like they were about to come to Everton. And then other factors outside of Frank Lampard's control kind of stopped them from coming in. Mohamed Kudus, who's at Ajax, and he's had a very good Champions League so far. You know, he had a good World Cup as well. He looked like he was going to come. He was very close to signing for Everton on loan at the beginning of the season, but then Manchester United had a very, very bad start to the season and decided that money was no problem and they would spend whatever it would take to get Antony from Ajax. And in the face of that interest, Ajax said, well, we can't let two attacking players go. We'll take all the money for Antony. We won't sell Kudus. And since then, Kudus has become one of the hottest prospects in world football. And you can't help but think that, you know, had Manchester United not had such a bad start to the season and he come to Everton, then, you know, that might be a different story. But I think the results and also the performances speak for themselves. Unfortunately, as popular as he was and as nice as he was, Everton just couldn't carry on in the same direction. Mm. Is there any rumours regarding Wayne Rooney to return to Everton and to the manager role? Yeah, there are lots of different names being suggested, and one of them is Wayne Rooney. Obviously, you know, he's an Everton Academy graduate, and he's from Merseyside, so there would be elements of that which would, you know, perhaps sway the board in his decision. But he is also quite an inexperienced manager, and I think that the problem that Everton have got at the moment is that they're heading towards a really difficult relegation battle, and they probably want someone that's been there and done it before, at least managed in these kind of circumstances. I think as much as he obviously knows the club and he knows the supporters, it would still be a big gamble. And Everton aren't really in a position where they can gamble at the moment. So you're looking for a Alan Pardew guy? Yeah, I think, well, two of the names one of the names that keeps getting mentioned is Sean Dyche, who has spent a long time at Burnley, you know, doing really well to keep a team that with a low budget competitive in the Premier League. You know, and his name keeps popping up and you know, he remains one of the favourites. And then the other one is Marcelo Bielsa, who Everton are interested in. But I think it's a difficult project to sell to Marcelo Bielsa, the type of football that he plays and the amount of time that he normally likes. He normally likes to have a summer to get a team playing in a specific way. And I think he'd have reservations about coming to Everton with what he can do in a limited time and with the squad that is there. Obviously, Marcelo Bielsa was at Leeds up until February last season, so he knows what it was like to manage what was a newly promoted side in the Premier League. And one of the plus points as well is he took Leeds out of the Championship back into the Premier League. So nobody wants to imagine Everton being in the Championship next season. But part of the thought process probably has to be, if the very, very worst did happen, who could then
take Everton back up to the Premier League. So Marcel Bielsa would be someone that they might look at in that respect. And maybe Sean Dyche fits into that as well. But I think Mexico are also interested in Marcel Bielsa. And there's some reports from this morning that he might be close to a deal there as well. I don't know how true they are, but you know, there's clearly competition for him. On top of this, according to The Guardian, the Everton owner, Farhad Moshiri, has put the club up for sale. But according to himself, it's fake news. What do you say? I mean, this is a story that's been ongoing for some time as to whether Everton is for sale or not. And now The Guardian did a story the other day which suggested that it was, but you know, Farhad Moshiri has been repeatedly come out in public, including last week, to say the club is not for sale. I exchanged some messages with him on after that Guardian story broke, and he again repeated and was happy for me to say that he had repeated that the club is not for sale. The speculation isn't going to go away. The reality is Everton are building a new stadium at the moment. He has put a lot of money into that, but they're still looking for a little bit more money to help. Not necessarily to help finish it off. I think he's confident that they will always be able to do that, but they're looking for right deals and to bring in the right people to kind of help structure deals and things like that. So there is a lot of talk about whether or not he would accept some minority investment, which might be where they go a little bit more, where someone buys into the club but doesn't take control of it. And then he can use some of that money and some of their expertise and some of their experience to help try and take the club forward. I think, you know, the reality probably is that with any big business and entrepreneurs and that, there probably is a price. You know, if somebody came and offered something that was far in excess of how he valued the club, then you know, you imagine that he would take some interest in it. But he remains firm in his commitment, certainly publicly anyway, that the club is not for sale. He remains committed to the club, and it's a club that he wants to take forward. So if we take that at face value, that's where it stands. Before we let you go, Joe, Anthony Gordon, the young Everton talent, has been rumored to leave for Newcastle, and for a fee lower than the one that you were offered from Chelsea in the summer. At least that's what the rumors says. What have you heard? Yeah, again, it's another really interesting one. There was a lot of interest in him from Chelsea at the end of the last transfer window, and he just about stayed. And then this transfer window, again, it's come up. The club were in talks to sign a new contract with him right up until around Christmas, and they were quite confident that the talks had got quite advanced. Obviously nothing then got over the line, and as we're entering the last days of this transfer window, Newcastle are looking for, you know, young attacking stars. Anthony Gordon is somebody that I think everybody would agree is perhaps underperformed this season, but he has to be remembered that he's playing in a squad that is, you know, that is struggling in the league. You know, it'd be really interesting, and it's clear that a lot of people behind the scenes in football believe that if you put Anthony Gordon into a side that was more competitive, that he would have a big impact. We saw that with Chelsea's interest last summer. We're seeing that with Newcastle now. So it'll be interesting because for him, obviously Everton are facing another relegation battle. Frank Lampard has just gone, and he got on very, very well with Frank Lampard. His teammates used to joke that they were like father and son. And someone like Newcastle coming to knock around, you know, it probably would interest him. Similarly for Everton, we've spoken about their financial situation at the moment. You know, they don't have very much money to spend in the transfer window. They really do need to strengthen the squad. That there might be some people within Everton that are thinking, well, if the club can get a substantial amount of money for him, even if it is less than what they were offered in the summer, they might be able to get hold of that money in the final days of the transfer window, maybe bring in two or three players that could leave the squad stronger. Well, interesting and chaotic times in Everton. I hope you get some sleep now, Joe. Thanks very much. Thank you very much for having me. Have a nice day. Thank you. You too. Bra sur. Det är rörigt i Everton. Ja, det är rörigt i Everton. Herregud. Ja, det är liksom allt från ägare till att spelare vill lämna, de sparkar tränare och de inga resultat. Och, nej. Och då är det ändå en ganska stor klubb också. Ja, det är så hemskt. Så. Ja. Nu händer det. Nu Det är snabba kast här i Fotbollsmorgon idag. Nu ska vi direkt till nästa samtal faktiskt. Jaha, okej. Nu ska vi prata med
Patrik Wern. Glömmer alltid lilla nya telefonbumpen. Måste lära mig. Men ja, nu ska vi prata med Patrik Werner då, som är Sveriges charmigaste sportchef. Sportchef för Degerfors alltså. Patrik, hur står det till med dig? Det är bra här, hur är det själva? Det är bara bra, tack. Rykten som har nått oss här i Stockholm säger att du precis har hämtat två nya spelare från hotellet. Är det någonting som... Ja, de kom precis in här. Det har varit lite tajt med tid, men vi löste det. Okej, okay. Och vilka spelare pratar vi om här? Sondre Rosbach och Damjan Pavlovic kom igår lunch hit, så de gör sin första träning idag och träffar spelarna just nu här ute. Just det. Och Sondre är 26 år gammal från Odds BK på lån. Ja, stämmer. Vad kan du säga om Sondre? Det var väl en av de målvakterna som vi var intresserade av på direkten där. Sen har det varit lite strul fram och tillbaks, men det är jätteskönt att ha det klart. Sen vill man ju helst inte låna, men vi tyckte att det var det bästa alternativet just nu. Sen hoppas vi naturligtvis att han ska vara kvar längre än bara en säsong. Mm. Och så har vi Damjan Pavlovic, 21 år gammal från Rijeka på lån med köpoption, som jag har tolkat. Ja, det stämmer också. Och vad kan du säga om Pavlovic? Nej, men det är ju en väldigt fin fotbollsspelare som passar in hos oss. Vill ha mycket boll och bra med fötterna. Sen är han ganska ettrig i sitt försvarsspel också, som vi har lärt oss efter många år i Degerfors, att det är ganska bra att försvara också. Så det kan också vara positivt. Mm. Men de sitter inte där med dig nu, eller? Nej, de är utanför här någonstans. De träffar tränarna och sådär. Så det har varit lite rörigt. när du ska landa spelare så, Patrik, hur säljer du in Degerfors? Nej, men det är väl, det märker jag ju att de gillar ju, de flesta spelare gillar ju vårt sätt att spela. Så är det ju. Och sen märker de ju också att det är ganska bra chans att komma härifrån om man gör något bra år. Så det går lite av sig självt. Sen måste man ju vara ärlig och säga att det är ett litet ställe de kommer till. Men vi har ju både Karlstad, Örebro och Karlskoga i närheten. Så det är upp till var och en vart man liksom vill bosätta sig. Mm. Vad säger spelarna om att vara i Degerfors? Nej, men vi är ju en jättefamiljär klubb och liksom ett bra rykte i fotbollssverige. Så många ser ju positivt på det. Men det är klart att det är ju... Vi har inte samma faciliteter som storlagen och sådär, men vi har en bra familjär känsla som kanske kan ge oss några poäng i slutändan. Så jag tror att det är trivsel och familjär känsla som gör att många trivs i Degerfors. Ja, precis. Den här dokumentären som heter Här kommer Degen, då fick ni ju väldigt mycket kärlek. Och då finns det lite bilder på dig när du mitt under brinnande sommarfönster där väljer att handla tvättmedel istället för att handla spelare. Hur ser prioriteringarna ut det här fönstret? Nej, men nu har vi ju prioriterat att handla spelare, men nu är det lite annat också. Så nu är det ju lägenhetsfrågan som måste lösas, och det är också svårt i och med att man oftast inte vet vart de vill bo innan de har varit här. Nej. Det är ju en del spelare som vet hur det är liksom, och kan säga direkt att jag vill bo i Örebro eller i Karlskoga eller Degerfors. Men de här som aldrig har varit här behöver ju liksom bo in sig några dagar innan vi ska gå vidare där. Så nu är det inte tvättmedelsjakt, utan nu är det lägenhetsjakt. Ni värvade väl Jonas Olsson här för ett tag sedan från BP förra veckan, och nu Sondre. Vem är tänkt som första målvakt? Ja, det är ju inte upp till mig längre, utan det är ju till tränarna att ta den diskussionen. Men Sondre är väl lite mer etablerad och gjort lite högre nivå, lite mer matcher på högsta ligan än vad Jonas har. Men vi, från början så tänkte vi att liksom skulle ta en etablerad och en ung tvåa, men med tanke på att jag drog ut på tiden lite grann med allt, så kände vi väl att vi inte vågade släppa Jonas, utan vi gjorde klart med honom först. Så det kommer säkert bli en tuff kamp där. Så vi har två bra målvakter, och det är väl tidigt nu att säga hur det ser ut, om vi är bättre eller sämre där. Men det känns på förhand som att vi har fått till två bra målvakter som jag hoppas ska vara bättre än de vi hade förra året. Med all respekt till dem så gjorde de det jättebra, men förhoppningsvis ska vi bli lite vassare. För Whiteman gick tillbaka till Tottenham, va? Ja, han är tillbaka där och tränar, och Jeff gick till MLS han, så det var inte så dåligt heller. Nej, precis. Det är ändå två bra spelare. Men hur mycket mer ska det handla då? Då pratar jag spelare. Vi behöver en offensiv kraft till. Sen är det ju så där med oss, man vet ju aldrig. Just nu så är det väl inget bud på våra spelare, men det kan ju försvinna.
åt andra hållet också, så kan det bli skador och sådär, så man måste väl ha lite beredskap. Men en till två spelare till, sen är vi nöjda om inget annat händer. Ligger IFK Göteborg på med Karlén? Jag vet inte där riktigt, för Karlén har ju ett utgående avtal med oss, så han är ju liksom fri okay. att prata och förhandla med alla klubbar. Men det går väl lite rykten om att de ska kunna vara lite intresserade, så vi har räknat bort dem här i alla fall. Vi har frågat okay. honom okay. 10 gånger om han vill vara här, och han på det, så han vill ha en ny utmaning. Okej, okay. I övrigt då Patrik, tankarna inför säsongen? Nej, men det är väl ungefär så det alltid kommer vara med dig, för vi ska klara oss kvar, och klarar vi att vara kvar i Allsvenskan så är det fantastiskt bra gjort. Vi har inga ambitioner om att få åt oss Europaplatser eller så, men får man till ett bra år, och vi hoppas ju, vi har varit tufft i 3 år att det liksom avgörs i sista minuterna för oss. Vi skulle ju må bra av alla supportrar och alla som jobbar där att få ligga i mitten och ha det lite lugnt och kanske spela 2-3 matcher utan kniven mot strupen. Det är väl det vi siktar på. Sen håller vi ju successivt på att bygga föreningen. Vi har ju fått mycket nytt på vårt sportkontor, som det så fint heter nu och sådär. Så vi börjar ju liksom komma in i den allsvenska kostymen. För några år sedan var vi bara 2-3 stycken som liksom drog det mesta här. Så vi växer in sakta men säkert. Vi håller på att öka omsättningen, och alla vet ju att det är lika med tecken med omsättning och pengar på sportslig framgång. Så får vi bara hålla sig 2-3 år till, så tror jag att vi kan växa in och förhoppningsvis kunna vara lite mer etablerade. Men allting handlar om att hänga kvar för oss. Mm. Ja, det har varit en kortis idag Patrik, men tack för att du tog dig tid. Men vänta. Ja, förlåt. Nej, men en privat fråga. Patrik, visste du måste vara bra vän med Andreas Andersson, eller hur? Ja. Det är min svåger. Han kommer hit nästa torsdag. Trevligt. Det var ju synd att du inte ringde då. Men vi kanske kan ringa då också. Men han är ofta på Bosna om ni kommer dit, så då löser vi det samtidigt med alla där. Det är inga problem. Ja, det hade varit underbart. Ja, visst. Live från Bosna. Härlig duo. Ja. Ja. Har du pratat med Damian om att Bosna finns? Så att han vet det. Nej, jag tänkte att jag väntar in då. Men jag ska ta det här efter träning. Ja, det är bra. De är hemma tror jag nu, så de är inte där. De kommer imorgon igen, så okay. De måste vara på plats. Ja, men då får vi se om vi hörs igen nästa torsdag då, Patrik. Mm. Om du har tid. Ja, vi får se. Ja. Jag bjuder in själv lite där. Ja. Lös en till spelare så hör vi av oss. Amen. Ja. Hej. Hej då. Hej. Ha det bra. Hej då. Hej då. Kul. Ja, han är så otroligt liksom öppen och transparent ändå, så men jag frågade Karlén 10 gånger och han verkar inte vara så intresserad. Så. Jag visste inte om att hans kontrakt gick ut. Jag hade bara hört ryktet om att IFK Göteborg vill ha honom. Han är bra, tycker jag. Ja. Är det honom? Ja, väldigt, väldigt, väldigt duktig. Känner du samhörighet med någon som är lång? Ja, jag känner samhörighet med andra långa människor. Ja. Sen är det ju väldigt sällan som jag träffar folk som är längre eller lika långa. Han är inte så lång. Så jag kan också bli provocerad när folk säger att du är också lång, och så kommer de med 1,93 typ. Han är 1,96 eller? Ja, men du vet, det är nästan en decimeters skillnad. Vad är lång för dig? Vad börjar du? Nej, alltså, om man är över 1,90 så är man väl lång. Men jag menar bara så här, om det är någon som är... Nej, men om någon är 1,91 ja. Och jag är 2,05. Och kommer säga, ja, du är också lång. Ja, jag, jo, men det skiljer också mer än en decimeter. Ja. Ja, men lång börjar på 1,97 tycker jag. Ja, okej. Okay. Ja, men det är bra. Det gillar jag mer. Ja. Om man är liksom 1,96 så är jag bara, nej, han är... Zlatan är kort. Han är medelhög, ja, precis. Ja, men det är ett långt land, så 1,91 funkar inte. Jag tycker, 1,95 upp. Ja. Men Zlatan är inte så lång, han är 1,93 eller vad är han? Ja, tror att han är lite längre. Tror att han är 95 skulle jag gissa på. Jag är ruskigt svag på längder, kände jag. Där lägger du sitta en hel dag. Jag vill alltid när jag vill bli 1,89. För det känns som perfekta längden. Då är man inte uppe på 1,90, men man är liksom lång. Och då var man ju förbi någon. Men har ni sagt den stora frågan, hur lång är du då? 2,05. 2,05? Se där. Ja. Ja. Jag gillar den reaktionen att folk inte tror att det är så långt. För då känns det inte, man vill inte heller vara den här som ser helt övernaturligt som en sjuk Nej. Person. Nej, men det gör du inte. Nej, det gör du inte. Du har bra proportioner. Bra proportioner. Vi var i, det var det jag ville höra. Med Filip och Fredrik i Los Angeles och skulle spela in ett program där de skulle försöka få deras film Tårtgeneralen Golden Globe nominerad. Ja. Och då har man en massa screenings för olika jurymedlemmar och så här veckan innan det är Golden Globe. Och då skulle vi göra en spektakulär liksom entré när vi skulle presentera filmen, så var det för att liksom sticka ut lite i mängden som skulle komma till vår visning. Och då så ringde vi in världens just då längste man. Aha, okay. Vi betalar svin mycket pengar, flög in honom i business från Turkiet. Aha. Han var ju 2 och
56. Oj. Han var stor. Oj. Men vad hade han för roll i pitchen liksom? Ja, men pitchen var att vad fan var pitchen nu igen? Det var, jo, men det, filmen handlar ju om någon som gör någonting omöjligt i en kontext ingen tror på någon. Mm-hmm. Och han har ändå lyckats så en längd liksom, kapitalisera på den och göra någonting av sitt liv liksom. Okay. Det var egentligen en ganska svag teori. Det var mer att man ville sticka ut, alltså, det är någonting tydligt med världens längsta man. Är här, kom hit. Alltså, det blir lite apan i buren tyvärr. Just det. Men det blir fint. Ja, lyckades då. Programmet finns på Discovery Plus, men det blir ingen nominering. Alltså, jag pratar med Andreas nu och syster, och de är ju fan typ bästa vänner, så vi måste ringa upp honom nästa vecka också. Ja, det är klart. Ja, men, vi kan ha ut ännu mer grejer om honom. Ja, exakt. Vi får veta lite private stuff. Precis. Ja, det finns mycket mer att prata om med Patrik. Ja. Men det tar vi nästa vecka. Det här var dagens fotbollsmorgon. Mm, härligt. Mysigt det var. Ja, mycket. Två timmar går fort. Mm, verkligen. Ja, och vi har ändå ringt upp Per-Mathias Högmo, Marcus Spring, Joe Thomas, Patrik Werner. Ja. Och ändå hunnit gå igenom massa mat och maskottar. Och jag vet inte hur vi har hunnit med allting. Nej, men det gjorde vi. Snyggt jobbat. Ja, tack för idag. Och jag uppmanar alltid, jag tycker mig ganska med på bilden. Jag kommer kämpa för det. Ja, fint. Ja, in med den. Det är min sista lilla uppmaning innan vi avslutar. Och imorgon så är vi tillbaka igen såklart, 07.00. Då är det Jesper som leder programmet. Sen tror jag Fabbe kommer vara här och det är on this day. Så det finns mycket fint imorgon också. Tack allihopa. Vi ses imorgon igen då. 07.00. Hej. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Stryktipset. En lördagsklassiker sedan 1934.